Dagens gäst har alltid gått sin egen väg och trots att hon mer eller mindre är född med en kamera uppe i ansiktet så verkar det som att hon har en slags hatkärlek till rampljuset. Vissa kallar det tydligen för räkmacka men med en del igenkänningsfaktorer skulle jag snarare hävda det motsatta. Med kända föräldrar eller syskon blir man konstant jämförd och måste bevisa sig extra mycket för att få chansen. Hon valde artistkarriären och har fyllt stora konserter och, in, och hon har inte bara en utan flera låtar som närmat sig eller har passerat 20 miljoner lyssningar på Spotify. Av vissa har hon varit ifrågasatt över sitt sätt att hantera känslor. En sak är i alla fall säker, hon står alltid upp för det hon tycker är rätt och med en tuff rakhet men med en värdegrund i botten är hon något av ett typexempel på när det svenska mixas med det amerikanska. Idag är hon en hyllad artist och en framgångsrik influencer och poddare. Vi är otroligt tacksamma att ha dagens gäst här, ingen mindre än Peg Parnovik. välkommen till podden. Hey! Alltså, kan jag bara säga, det är den bästa, det bästa introduktionen jag någonsin fått. Är det sant? Nej, jag alltså, är Det, det är sparan, och så snällt. Ja. Alltså verkligen. Wow, tack, tack. Det här tack, kan tack. vi verkligen stå bakom. Ja. Men gud, jag, ska, jag kan copy paste och skicka det till allt jag gör <laughs> framöver. Vi skickar den, den till dig. Otroligt. Tack. Ja, men vi, vi har ju alltid ett inslag i början sådär, Peg. Och då bjuder vi våra gäster. Ja. Antingen så får de en riktigt stänkare Nice. med alkohol, nice. det är inte så nice. <laughs> som sakta men säkert kan bryta ner kropp och hälsa. Eller så tar man en grön drink från One Fit Soul som innehåller 43 Otroligt. verksamma ingredienser oh. med så här frystorkade bär och grönsaker och frukter. So nice. Som vi själva tar varje dag. Mm. Som och det är väldigt bostad. enkelt för det är färdigpaketerat. Så man häller bara ner i ett glas eller en flaska och så får man i alla ingredienser. Alltså, Sånt här uh. finns ju verkligen i USA. Så att uh. det här är typ min go-to. Det är kör där det kommer här. ifrån. Men Va? nu är det, finns det i Sverige. Uh, äntligen. Alltså, One fits all. För jag brukar alltid ta med mig till Sverige. För att uh. det, är så här, jag, det är det enda jag behöver uh. på morgonen. Alltså uh. det jag älskar det. Så att jag tar jättegärna det. Uh. Uh. Och, och it's tänk it's att 95% av alla nyttiga ämnen blir uh. kvar i den här produkten när man frystorkar. På uh, så det så det. Är så, uh. Trots att det äh, transporteras så långa sträckor. Men det här då ska så. du få lite här i ett glas. Yes, please. Nej men det är... Speciellt när man... När jag giggar och typ reser. Mm. Jag försöker alltid, för jag är så dålig på att Det är så jobbigt så. det där. Ska man få i riktigt naturliga grejer? Ska Nej, man stå och göra smoothie ja. själv? Det är tidskrävande. Varsågod, oh Varsågod skål. Peg! Skål! skål. Skål. Jo, jag tänkte väl gå rakt på sak. Jag och eh, brorsan vi fick ju äran att vara med ja. i Parneviks. Längesen! Ja, länge Men Det var jättefina minnen. <laughs> när var det? 2019? men det kanske var det, okej okay, ja, inte det så det. liksom. Nej, men det känns ju som nej, en bubbla en när man är där. Till, ja, det var... ja vi får kolla upp det, ja. exakt. Nu ser vi sådana här som glömmer årtal. Ja, ja, ja det flyter ihop. ihop. Men Då var ju vi hos er och eh, vi var ju, hängde ju mycket med pappa Jesper ah, ah. och med brorsan yeah. eh, Phoenix. Yes. Eh, men vi fick inte så jättemycket kontakt med dig. Nej. Och Jag vet inte, jag fick en här <laughs> känsla om att när vi kom dit så här, jag uh. tänkte så här, ja, men då kom jag kommer vi snacka med alla och du känner liksom, ungefär som vi kände uh. varandra och sen så gick du in på ditt rum. och så här. Eh, men kändes det, känns det jobb, kändes det jobbigt den här tiden att ha liksom, gäster komma hem till ens hem? Så här, det skulle jag tycka. Mm. Ja, alltså, jag tror att just då... I början så var det bara kul. Men jag tror att någon säsong in så började jag känna pressen av att... det var lite. Jag, jag tyckte att det var konstigt att hela tiden vara framför kamerorna och känna att... Gud... Jag måste tänka på vad jag säger, jag måste tänka på hur jag ser ut. Jag måste verkligen... Men det är folk som kommer kolla på det här och ha en åsikt om mig. Så jag tror att efter första säsongen, då, då blev jag lite mer... Jag har alltid varit ganska blyg, men jag blev mer av en introvert och var såhär, alright, typ. Men det, hej, det förstår hej, jag men, verkligen. Jag skulle inte vilja släppa in alltså, okända människor hem till mitt hem som är där nej, i två, exakt. tre dagar. Fast nu bodde typ ni är väldigt, väldigt stort <laughs> så att ni kunde ja. ändå... Men kanske som du säger i början kanske man är jätteladdad på det. Exakt, men när det har uh. gått eh, x antal avsnitt. Exakt. För oss var det så här, vi kliver in och det är jättehypat. Och, men, precis, men för uh -uh. dig var det så här, åh oh, en ny gäst. En ny gäst. Och vi tänkte så yes, nu kommer ja. Peg springa men fram till oss och skrama. Oh. Och, <laughs> <Men jag laughs> och så tror... bara in på rummet. Liksom. <laughs> Exakt. Och också såhär, jag tror, eller i och för sig jag var ju äldre. Men ändå lite såhär, tonårskänsla. Att jag, hade, jag var väldigt instängd och så här, ja men i min... Inte att jag var rebell, men lite så, så här, emot mina föräldrar. Oh, så här, arg. Men hur, vi var inne lite på det introt där eftersom ja. ni, ni är födda med kamera, mer eller ja. mindre genomkända föräldrar och sådär. Men skulle du säga att, hur skulle du beskriva rollen som du har i familjen, alltså i syskonskaran? Gud, alltså nu så tror jag mer och mer att, alltså vi har alltid varit nära, men jag tror att speciellt under Parneviks och innan typ tonåren och så, och min uppväxt, då jag och Penny till exempel, vi bråkade jättemycket. Vi hade jättesvårt för varandra. Och jag jag, trodde jag kände mig alltid som den äldsta. Och så här, Jag fick alla regler och mamma och pappa var så stränga mot mig. Mm. Och Jag var väldigt blyg och nördig. Och jag kände att jag gör ingenting. Jag har typ inga vänner, jag går inte på fester. ändå... Så tar de min mobil och dator och tv och så jag här, rycker. Känna, jag kan känna igen mig det där som det Eller var hur liksom ja. Jag fick allting och brorsan var lille gullegubben. Han ja. liksom, Verkligen. <laughs> ja, Jo men det är så. Nej, som du, säger, man lite, ta, man du känner sig lite. inte igen dig. <laughs> men jag Nej, tror... men man formar sig lite av var man är i syskonskaran. Verkligen. Hur ens föräldrar eh, liksom löser den här dynamiken. Och där kanske vi alltså, har lite av svaret på varför du kanske är lite mer introvert och ja, lite mer anonym. Eh, och sen så när du har blivit kanske den som är kändast i familjen, hur har du hanterat det då? <laughs> det Du har gått förbi allihopa. <laughs> Nej, men hur har du då hanterat det där att du, som du berättade själv att du kanske inte hade det så naturligt att, att vara den som liksom tog plats? Nej. Och så där? Alltså, det var ju mer Penny. Så att jag tror att jag kände också efter typ första säsongen när det blev på riktigt att okay, det här sänds på tv och kollar på det. Det är ändå populärt. De har en åsikt. Då blir man ju väldigt snabbt såhär, om du är så, du är den personen i familjen, du är jobbig ja, eller man, whatever. Man taktik, I, ja. Och då tror jag att jag blev ännu mer här: shit jag måste tänka efter. Jag, för jag kände inte igen mig i det folk sa, att såhär, man var men jobbig och typ att alltså Jag var väldigt negativ. och... Mm. Alltså jag känner ju såhär, vem är inte så typ 20 år mm. och hänger med sin familj varje dag framför kamerorna. Ja, alltså det kommer ju bli åren, såklart. <laughs> så här, skit. Men jag tror nu, har jag, nu kan jag hantera att vara offentlig och liksom kändisskapet mm. bättre. Men det var skitsvårt. Alltså, första säsongerna så kände jag verkligen, jag tycker det är jättesvårt att läsa saker om mig själv. Jag förstår inte hur någon kan tro att de vet vem jag är. Jag vet knappt vem mm. jag själv är. Alltså, jag är fortfarande i den processen av att typ, lära känna mig själv och vad jag vill och vad jag har för mål och drömmar. och så. Um, men jag tror nu, jag vet inte, jag tror att det kanske är ålder och att man blir lite mm. mognare och Just den visare. processen med så alltså just ja. dokusåpan kanske var väldigt för dig extra utmanande och extra utvecklande. Då, Verkligen. Alltså, jag tror att just då så var det kanske mer jobbigt, jag vill inte säga dramatiskt det är så sagt. Men jag mm. tror att jag, man kunde ju inte ha vetat att det skulle bli så stort och att folk skulle verkligen jag menar, tycka om det men också ha mm, åsikter. Ha åsikter. Ja, ja, ja. Äm, men jag tror i efterhand så känner jag väl, gud var jobbigt att mamma och pappa, äh, Men vi sa ju att vi vill vara med men att vi, de gick med på det. Ja. Att så här, nu är alla vi en del av det här. Alltså vi, det går ju inte att en av oss säger att ah, jag skiter i den här säsongen. Liksom. Nej, nej, nej. Eller man kan ju, men det blir ju lite konstigt. Hade du så gjort att, om det då, om du fick välja? Om, du hade om fått jag fick göra det i nutid, ja. och som mig själv nu, absolut. 100%. För jag och Pernilla har sagt om det att skitkul att tv, för att nu har vi ju mycket mer distans till Parneviks men också lite mer självdistans och kan typ bjuda på oss själva och skratta åt och liksom inte ta åt oss. Men om jag hade varit typ 18, 19, 20 och gjort det igen, nej alltså jag tror inte att jag hade När du blev alldeles. äldre då, när du var i mamma och pappas ålder som de var när Parnevik oh. spelade in, skulle, du, eh, låta mina ja, skulle du låta dina barn få synas på det här så att nej. exponeras? Nej, nej jag skulle aldrig låta dem göra det. Nej. Jag tror att det, och också, det är ju inte deras fel överhuvudtaget. De sa att så här, när, om ni inte vill vara med liksom, inför nästa säsong, då, om inte alla är 100% liksom, taggade, mm. då gör vi det inte. För det är inte värt. Alltså, vi, att alla, vi vill ha ett lyckligt familjeliv. Mm. Liksom men var du arg på mamma och pappa ibland? Att de tillät kamerorna komma in och att yeah. det blev så alltså. exponerat? Och så. Jag, vet, jag tror faktiskt att några, det fanns några stunder där jag kände att jag var väldigt arg på teamet. Och jag tror alla kände det. Mm. Alla. För att man var så här, nu är ni här igen. Alltså mm. seriöst. Jag kände, jag, jag kände inte att du var arg, det tror jag inte vi kände. Men Nej, vi okay, kände bra. mer att du inte var, du var inte så intresserad ungefär när Nej, vi var där. Alltså, jag tror Medans att jag inte är en ju... person så heller. Ja. Alltså nu står jag på scen for mm. a living. Men just då var jag mer så här. Jag är med men jag mm. behöver inte ta plats på det mm. sättet. Jag vill liksom inte stå i centrum. Så jag tror att det är. Jag vet inte. Vad alltså, mm. andra ja. saker kunde jag tycka att det var lite så här. Jag delar lite den känslan. Ah, som ah, andra, Men jag tänkte också så här. Några gånger att så här, men du chillar på med ditt liv. Liksom. <laughs> och det var <laughs> väl ändå det som var det primära. Liksom, att det ska vara autentiskt. Att exakt. du inte gick in och liksom så här. Ja, men, tog någon roll eller plats bara därför att. Jag förstår ja, ju Peg. Alltså, jag, fatt, jag skulle ju nog ha agerat nästan likadant ja. tror jag. Men jag, tror mamma och pappa, jag tror att jag kunde bli arg på dem för att det känns som att de kanske det till det lite mer eller gjorde det lite mer dramatiskt. Eller mm. ja, om det var något bråk, att så här, nu ska vi prata om det. Och Jag, jag förstod inte, inte då att de var de tvungna att Göra bra oh, ja. göra bra så Men en fråga som jag tror många undrar Pegg, Varför lagsprogrammet programmet ner? För det var väl ändå mm. alltså, ja, fortfarande det var, mycket ja. tittare? Gud med. ja. Jag tror faktiskt att det var för att vi alla kände att nu hela med allting vi samman, tillsammans det är också framför massa tittare. Det. Och det blev mer bråk och det kändes som att alla var inte överens om så här, hur mycket ska vi dela med oss, hur mycket. Typ, de, hela tv-teamet sa ju så här. om ni bråkar på, på, framför kamerorna då måste ni avsluta bråket. Det måste liksom finnas en storyline. Mm. Även om allting var liksom sant och ja. autentiskt. Det var ju lite så manusbaserat. Men att... gud vad jobbigt, man är skitförbannad och bråkar så, så ska man backa bandet. Ah, ah, börja. Tillbaka. Exakt, börja, börja ja, det det så här. Och ni måste prata ut om det och vad känner alla och låt oss liksom Lösare. Sen är det väl en annan, alltså Man förstår ju att man inte kan göra ett sånt program hur länge Så alltså Det är en anspänning. Ja, ja. Man vill ju kunna knata runt där i sina liksom skitinga, skitiga ja liksom sig Exakt. Men man vet ju aldrig. kanske kommer en sån här comeback. Verkligen. Liksom. Det är nog många. Jag har. tror att vi är peppade typ, nu. Med. Det och, med. Speciellt nu när man Eller... har bara sålt huset och liksom är en helt ja. annan period i deras liv. och har inga barn hemma. Alla sina olika karriärer. Och och För ni är ju en väldigt intressant och härlig familj <laughs> så det var verkligen roligt att följa er. Vi, ja. vi var ju skitstolta jag och brorsan när vi skulle oh, komma dit. Och har, jag måste bara säga, ja, vi har ju några såna här härliga minnen ja. Vi var ju där tillsammans med Björn Ranelid ja, och ja, hans fru Margareta. Ja, då. Bästa. Och då gjorde vi en brottningsmatch Nej, jag vet, mellan ja. pappa och det var så äh, kul, ja. vet du, Jasper och sen mellan Björn. Ja, det och det var ju alltså, världens så... match. Då, och Björn vet du, han torskade ju där. Han gick och Bästa glömde sig. Han ja, och, och, och. Han, han försökte, massa, försökte komma en massa bortförklaringar varför han hade torskat. Och sen var det en grej till. Att, eh, Jasper och Björn, de krockade lite i början. märkte vi De, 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 de liksom klickade Nej, inte riktigt. Jag vet. och, och Jimmie kände att vi måste medla, det måste ja. bli bra stämning här. Då. Vi måste fixa det här. Och och eh, när Björn pratade, då, han gillar ju att prata mycket, ja. och han pratar ungefär som han eh, håller en dikt eller någonting hela, hela tiden. tiden I vanligt tal. Och eh, Jesper han avbröt ju honom hela jag tiden. Får ner, ja, Han får lägga ner det där Björn. Och till slut så säger Björn så här, Jag är en av Sveriges absolut mest anlitade talare. Folk betalar hur mycket som helst för att höra mig tala. Men du Jesper. Du Jävla lyssnar Jesper. aldrig avbryter mig hela tiden. <laughs> oh my God. Och vi skrattade. Sen blev de ju värsta på. Ja, här. sen ja. blev de skitbra på Och så vi det. sa, ni har far och Relation ja. ja, Det är typ det roligaste, det som också händer bakom kulisserna. Och liksom bara det vanliga snacket och ja. hänget. Det är ju ja. typ roligare jag. Men eh, Peggy hur var det då att växa upp eh, där borta? Jupiter, Florida. Eh, som sagt, pappa, känd golfspelare och allt det här. I det här fantastiska huset. Hur, hur var liksom barndomen? Berätta lite om ja, de här cute. första... Ja, men ta oss lite igenom. Fram, <laughs> från dina första minnen. Barnlivet. Och så fram liksom tonåren där borta. Så kan du berätta lite? Ja, men alltså, jag tror att Vi har snackat mycket om det. Om vi förstod att pappa var känd och framgångsrik. Och jag tror att jag fattade inte det förrän jag var typ i tonåren och var i Sverige. Och folk var så här, wow, din pappa Jesper Parnevik. Coolt, det, han är bara pappa. Han är jättepinsam och ja, du vet jobbig. Det gärna. Det är uppe det är pappa liksom. Men jag minns så tydligt när det, det var någon som typ inte trodde på mig att det var min pappa. Mm -hmm. jag var såhär, jo, det är min pappa <laughs> faktiskt. Och då är ja, då jag. brann. Men jag tror jag, att alltså jag, hade ju en väldigt idyllisk, alltså fantastisk uppväxt. Och jag fick resa mycket och åka med pappa och se honom. Hur funkade spela. det då när han spelade så mycket på touren? Där, kunde ni... Var med även när ni hade börjat skolan och ta med ja, studier. Vi tog med allt, ja. ja, vi tog med plugget och liksom hade barnflickor. Och, och ja. Det var ju helt otroligt. Det är inte många som får uppleva sånt. Att man bara, eh, vi packar med allt och, och så kör vi. Det där känner man ju här i Sverige ibland. Det känns som att borta i USA. Så de uppskattar idrotter så mycket. Och de mm. hittar alltid något Verkligen. sätt att forma så här efter idrottskarriären. Skolor och så här liksom med barn. Ja. Hur man kan lösa det. Här i Sverige är det mer så här. I mean, Eh, typ, eh, jag ska ta ledigt en dag för att grabben ska på en fotbollsturnering. Värsta upplevelsen. Nej, eh, det är bara en fotbollsturnering. Det funkar alltså, de ja. inte. Här. Nej, jag har ett minne av alltså, det. Jag tycker i USA överlag så uppskattar de framgång på ett helt annat sätt. Ja. Oavsett om det är det musik sant. Ja, eller ja, ja, Och Jag kommer ihåg när det var OS Atlanta där, Så skulle jag åka tunnelbana. Då hade jag min trängseloverall. stod det mm. Sverige på ryggen med OS-ringarna. Ja. Och så är det helt fullpackat inne i den här tunnelbanan. Och så Folk tittar lite men så är det en kille som står upp helt trångt. Are you in the Olympics? Ja. Yeah. Wow. Bara, yeah, yeah, yeah I'm the Olympics, I'm a wrestler. Wow. He's in the Olympics! Man <laughs> skrika såhär. vad otroligt. Då känner man sig i Sverige hade det är aldrig mm, mm, Nej, högsan. Men det är någonting jag tror att med såhär, amerikanska typ, stoltheten. att såhär, det är, man, ska, man ska ha den... Man ska, bära eller gå på ett sätt som är så här. Jag, jag är viktig, jag är mm. jag är, är stolt. Eh, ibland pratar man om den här svenska avundsjukan. Ja. Eh, och du som verkligen har perspektivet nu lite. Skulle <laughs> ja. du säga att det är en myt eller? Är det Nej en det sanning? stämmer väl. Det stämmer väl. Vi ja, pratade det om det sedan idag. Nej men det, jag tror att det är klart att det finns i USA också. Alltså, det, jag tror att alla... Det är väl mänskligt att tycka att det är jobbigt att det går bättre för någon annan och känna att men jag vill också, jag vill också. Um, och ja, jag tror att alla inklusive mig själv. Det är ju, alla måste jobba på att vända det mindsetet och tänka shit, kul för dig. Jag vill också, så låt mig jobba för det. Eller? Och det behöver inte betyda att man vill att någon annan ska misslyckas. Nej, exakt. Utan exakt. Att det blir mer påtagligt när man ser andra lyckas att dit vill jag också exakt, komma. Och inspireras istället och ja, liksom förvandlar det till någon sorts energi eller så här, drivkraft. Men, Men Det är intressant om man nu ska generalisera. Om, vi nu, om det hade varit mätbart om man ja. säger att Ja, men på en skala från 1 till 10 så ligger Sverige generellt sett på åtta på den här avundsjukskalan. Och amerikanerna <laughs> ja, amerikaner ligger på en tvåa. Och då undrar man ju så här, men varför? varför är det så här? Och... Jag vet inte. Alltså, det måste ju vara någonting med svenska kulturen att man inte riktigt vågar sticka ut och ta plats. Och man ska... För det är ju också Sverige som Samhället det är väldigt trendbaserat. Att alla är så här: okej okay, nu är det coolt att klä sig så här eller äta på den här restaurangen eller tycka om den här serien. Alltså det är ju, mm. Jag har alltid upplevt det så. Att så här, mm. Nu har alla sådana skor, okej okay, då måste jag köpa sådana också. Mm. Eller låt mig bara klä mig. Man kanske måste gå, <laughs> man kanske måste gå tillbaka så här, riktigt långt och tänka så här, när de vandrade upp hit och så, där, och så det var så kallt här. Och det så ja, att det kanske, var mycket där, liksom, att man fick sitta Liksom framför brasan. Ah. Ja, så när han vågade ta sig ut, liksom, då är det lite så här bara... Han oh, tror han är ah, något, han ah. sitter inte typ vid brasan ja, med exakt. oss. Här. Han tror ah, men att typ. han är ah. något. Ja, Men jag tror att det måste ha formats liksom väldigt långt tillbaka i generationer. Och då har det också blivit så här att i USA, så som vi upplever det, att det är det här att kolla på han, Ehh, jäklar vad duktig han är. Och så här. Ah. och så vill man inspirera liksom, den bredvid sig genom att göra ett positivt exempel. För medan här klar. blir det lite tvärtom. Att så här, bara... Ja, men du ska inte titta för mycket på det. Exakt, ja, vem är uh. han vem tror han att han är eller hon är. Men där är det ju mm. något positivt att sticka ut. i skillnad ja. mot här. Åh oh, kolla, you can do it. Exakt, liksom. uh. Kolla, han har lyckats. Det är American dream. Liksom. Det Precis. Är... Men det är nog det. The American dream och väldigt så här, patriotiskt. Att det är därför det är de, de, på de vill... Ja, på gott och ont. på gott och ont. Men att, ja verkligen. Det för kan vara kan problematiskt. Ja, ju, ju, att lyckas absolut. Liksom. Men att det är så att så här, vem som helst kan lyckas om man bara tror på sig själv. Mm. och så här, Kom till USA, här. Är allt möjligt. Att det... Den vill jag verkligen ta med mig till mina barn. Just ja. det där att inte tro att saker inte går. Utan ja. bara det där mindsetet av Bär att här, gör du någonting och riktigt ordentligt och verkligen vill det så kan du lyckas. Och den är jag sjukt det tror Jag av. Jag tror ja. att vi har det lite, alltså, i vår familj, mm. och jag tror att det är en del av vårt framgångskoncept att vi verkligen har trott att det är möjligt att bli bäst i världen. Jag tänker på min egen son som spelar nu proffs i hollanda fotboll. Okej, okay, wow! Ja, jag pratade med en av hans tränare en gång, så sa han så här, ja oh, men, oh, vad kul att Isak kämpar på så bra, men han kommer ju aldrig bli proffs utomlands, du vet är en sån liten promille. Som, så jag blev så här jättechockad, jag bara, för mig var det, ja men det var uh. första gången jag bara märkte vilket annat mindset. För uh. mig var det självklart att han skulle ta Men då sätter man ju också så här direkt ja. en Exakt. gräns. Och han säger det till mig så jag blev uh. irriterad på uh. honom. Jag bara, hur, hur kan han vara tränare uh. och så sätta liksom den stämpen uh, Begränsning. Ja, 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 ja precis. Uh. Så att, och då är det, om, om det är det han tror då är det den energin han kommer att få uh. ut Exakt, Exakt, ja, verkligen. verkligen. Jag tror att jag, det viktigaste som jag har lärt mig är också in, kanske inte tänka alltid att jag kommer att vara bäst. Men att låt mig liksom skifta perspektiv. Att så här, okay, det, jag lyckades den här gången, jag fick inte ettan på Spotify, whatever. Okej, okay, nästa gång kanske. Vi får mm. se. Att allting är möjligt ändå, men ibland så kanske man måste så här, ja, skifta förväntningar. Men det känns som att du energi. tänker väldigt internationellt. Alltså, du tänker stort. Och, ja, och Du tänk, är inte ja. Sverige bara, lilla Sverige, utan du tänker verkligen det är USA och det är världen som gäller. Sen Verkligen, vet man inte uh. hur långt man går. Men är det inte lite så att du har det? Gud så att... ja! Gud ja. Alltså jag, brukar tänka, jag älskar Sverige och jag älskar att jobba här och vara här. Men jag tycker det är skönt att vara i USA för då känner jag, wow! Gud vad stort det är. Lilla Sverige. Det är alltså så coolt att få vara framgångsrik här och liksom vara på topplistan och, sånt där och gigga. Och... Men Peggy, nu måste jag fråga. Om man ja. bor där borta ja. i fantastiska Florida. Man Varför flyttar man? Har sina I föräldrar. världens ja. bästa hus. Okej, jag kan alltså. köpa det här med så här. Ja, men jag har byggt hela min sociala ja. så här Och då fastnar man lätt. Ja. Men du hade ju allting där. Vad är det som gör att du har nu valt att flytta till Sverige? Alltså, jag är fortfarande typ 50-50. så att jag, okay. alltså, jag är typ lika mycket i USA som jag är i Sverige. Så att jag känner fortfarande att USA är mitt hem. Nu blir Sverige mer och mer mitt hem eftersom jag släpper musik på svenska. Men jag vet inte, det, det, det är någonting med det trygga Sverige. Jag vet inte. <laughs> för vi blev jag ju tror... väldigt förvånade. Men jag alltså, vet vi var hos er, ni alltså, bodde i världens finaste hus, ja. egen strandtomt. Men det och... kanske är det, för att vi har alltid haft det. Så att vi... Vi är så bortskämda ja. vi är bara... och jag och så att bara... I kall... ja. <laughs> men det ja, kanske vi bara... Låt oss åka till Kalmar. Rent ja. mentalt kanske det är ja. så att det här är din egna grej fullt ut kanske på något sätt. Ja, att, alltså, ja men lite så. När jag blivit äldre så har jag tänkt mycket på så här, min framtid och vart vill jag ha en familj och sådana tråkiga saker. Men då har jag känt att jag kan typ inte riktigt känna igen mig i USA och allting som händer. Ja, och politiken och, och så. Nej. Men jag älskar att vara i USA. Alltså, det är ju fortfarande verkligen hemma. Och jag känner varje gång jag är där då känner jag mig så nära, speciellt när jag jobbar mycket i LA, att varje gång jag är i en session då är man typ en person bort från Lady Gaga. Mm. Och sen kanske inte det betyder att jag kommer träffa Lady Gaga. Men det känns som att allting så ja, men det är lite, lite större, och lite larger du, than life. Varje gång man var klockan 14.30 ja. tittar ut genom fönstret och det är snöstorm i ansiktet och kolsvart. Vad gör jag Vad i helvete <laughs> håller jag på med? Nej men det var ju he alltså, Vi sa ju det när vi var hos var i, i, i Jupiter i mm. Florida. Så sa vi, Gud vad jag skulle vilja bo Ja. Klimatet och men, ja. men sen kan det vara skillnad att bo såklart och jo. sen vara där på en Som vi var under en, ja. semester eller vad man säger. Eller, ja. Ja, <laughs> eller jobb. Då. Kombination. Men, ja, jag tror Om kanske pensionera sig i, i Florida. Men jag vet inte, det, det är någonting med Stockholm också som stad. Att det, det känns som att det är så mycket som händer, så många kreativa människor. Och Man inspireras ganska mycket. Ja, mm. jag älskar att vara här. Men, Gillar du Stockholm mer än Miami då? om man ska ta lite storstadsparalleller? Ja, det gör jag. Mm, ja. Alltså jag älskar New York och LA men Miami är lite annorlunda. Nej, det är jag väldigt unikt som stad. Vad gillar du med Miami då? Vet ni, det känns som en sån här konstig mellan... la-la-land stad ja, men det jag typ kan vara in... där Man kan vara där en period men sen... Men det är så mycket fest och typ man, alltså det är ingenting. Jag vet, man kan typ inte ta på något känner jag. Nej, alltså nej. Det är ingen som har rutiner och typ jobbar på kontor. Mm. Mm. Men här det, det känns det här så. lite låtsasstalt. Jag fattar lite vad du menar. Det här finns liksom många dimensioner. Det är seriösa, liksom det, liksom det, liksom det är mycket startups här, uh, uh. det är kreativt. Det är väldigt kreativt faktiskt. Samtidigt uh. har man också nöjesdelen uh. om man vill. One Fits All är en grön formel av torkade växter kända för sina hälsofrämjande egenskaper. Jag upplever att jag får mer energi, ökad uthållighet och ett bättre min försvar. Med koden LIDBERG får du nu 300 kronor rabatt per månad. På onefitsall.se. Oh, Peggy, äh, nu får du berätta för oss hur ja. du kom in på det här med musiken. Oh. Nej, men jag har alltid älskat musik, jag har alltid sjungit. Um, men mest så som alla barn gör, att de kör sina shower framför familjen. Och jag och Penny sjung på skolan, och så här, Talent Show, de där klassiska grejerna. Um, körde ni ihop då eller? Ja, vi körde faktiskt ihop. Ah, okay. Så att, uh, Penny körade. Kan då, Penny sjunga? Alltså nu kan hon inte sjunga. Nu har hon tappat det, jag vet inte vad som har hänt. Nej, men nej, hon nej. kunde sjunga, hon var bra. Och, mm. min, och Phoenix kan verkligen sjunga. Mm. Han är skitbra. Jag ah, okay. är övertygat honom om att han, här, du måste bli typ en Sean Mendes eller något. Men ah, han, ja, ja. han vägrar. Han ska bli skådespelare. Han ah, ska bli skådespelare. Skåd. ja Han okay. är ja. lite svår. Ah. <laughs> men, <laughs> men, men han har talangen som du har. Gud ja. Ah. Och jag tror att det är väl lite från farfar. Mm. Tror jag. Om man ska, för det är ju inte från... Pappa är ju musikalisk men Mer så att han är intresserad av... Bosse Parnevik, ja, legenden. Ja, Legenden. Ja. bästa. Men eh, pappa har ju alltid liksom gjort typ spellistor och så musiksatt olika videos. videor som han gjort från våra, typ, när vi åkte skidor. Alltså sånt. Men mamma kan ju fan inte sjunga. Alltså, men det är, är från pappas sida ni har fått den här kreativa sidan? Då. Ja, ja, men ja, det måste ju vara det. Men jag vem var... upptäckte, eller hur gick det till då? Egentligen så var det så att jag... Jag pluggade och ville bli journalist och sen av en slump så gjorde vi programmet Barneviks. Um, och då tog allting fart och då kände jag att jag alltid skrivit texter, jag har alltid älskat att bara uttrycka mig på det sättet. Men eh, jag kände att det är väl ganska galet att tro att jag kommer bli en popstjärna. Alltså, jag pluggade i, i Georgia och sen nu ska jag bli nästan Miley Cyrus. Mm. Men, eh, det var pappa som sa att om du verkligen liksom vill testa och du tror på den här drömmen då måste du ju försöka. Alltså det är, du har aldrig varit i en studio, du har aldrig sjungit på en scen på riktigt och du har aldrig testat så. Låt oss snacka med lite folk och se vem vi känner och så får vi se om du är så mm. det är bra. Men han trodde på dig och mamma också Alfa, och Backade ja. upp alltså, dig. Det är ju det finaste och jag, som de någonsin har gett oss, men det är också att vi känner ju väldigt många och vi är väldigt privilegierade så att ja, vi har det, den kontaktnätverken. Det alltså. är så häftigt äh, för alla ni verkar gå er egen väg. Ja, det är titta, faktiskt ja, konstigt, ja. För Tittar man på då, farfar, Bosse ja. Parnevik. Han var komiker och ja. imiterade och så vidare. Men sen så hans son då, Jesper, han blev golfspelare. Ja. Och, alltså, och du ja. därifrån, du går till musiken. Liksom. Det är, men jag tror det att finns att pappa, ingen lodik äh, Och så ska Phoenix bli skådis. Nej jag, ah, vet, jag vet. Och Flippa är liksom så här väldigt modeintresserad. Jag tror att pappa sa att han började med golf för mm. att han inte ville göra någonting ens likt vad farfar gjorde. Mm. Det var så här, jag kommer inte vara, oh, liksom göra någonting i nyhetsbranschen. Det måste vara Just helt raka motsatsen. Så att, men så känner inte jag. Jag tror att jag har alltid känt att musik det är det jag vill göra. Mm. Sen kanske jag måste var lite realistisk. Och, speciellt när jag kom in i 20-årsåldern så tänkte jag, gud det är ju typ ingen i min ålder som går runt och säger att jag ska bli en popstjärna. Mm. Alltså det känns så lame att man här det. Ja, ja, precis. Men jag tänkte på en mm. annan sak som jag snappade upp här lite grann. Att just den här okay, att vara framgångsrik är såklart en filosofisk fråga. Bara för mm. att man eh, blir duktig inom mm. någonting det är inte säkert att man man är framgångsrik, Nej. men om, vi, om man kollar på det som är framgång, att man blir riktigt duktig på någonting, ja. så det är ju samma nycklar lite grann. Det här. Till exempel vi har ju varit duktiga inom brottningen, eh, våra barn är duktiga inom något annat område, mm. men jag tror att man, det är vissa gemensamma nycklar, ja. oavsett om det är så att du blir duktig advokat eller duktig skådespelare eller duktig artist, idrottsman, idrottskvinna och så vidare. Så är det vissa av de här nycklarna. Och vissa kan man inte riktigt ta på. Vissa är bara så här, det finns med i ens kultur och man ger det till sina barn eller nästa generation. Vissa har man snappat upp mer konkret och så här, kan passa ja. vidare. Men tror inte det? Att det är... ja, alltså, jag tror det är uh, mycket arv och... och jag, tror, eh... alltså jag tror att det jag har fått av min pappa tror jag, mest är typ inställning och disciplin. Men Nej, alltså. Även, jag tror alla jag känner som är framgångsrika, och det är, som du säger det är ju jättesvårt att mäta, men alla är ju lite galna. Jag mm. tror att det är typ... ja, men De är beredda att kämpa ja. och satsa, man måste vara lite galen. Ja, så här, våga sticka ut, våga... Äh, Om man ser det som en hel nyckelknippa, men uh. sen, du sa två direkt. Och det uh. var eh, disciplinerad och... Uh. Uh, vad sa du med? Sticka ut. Ja, uh, sticka ut och vara beredd att jobba hårt verkligen. för någonting. Och det är sådana här grejer, liksom så här, tre konkreta... Jag, jag kommer ihåg första gången jag var med dottern, min dotter mm. på med friidrott, när hon hade kommit upp lite i den här åldern att det började bli lite större tävlingar. Ja. Då kommer jag ihåg att jag tog en åt sidan, så satte jag henne så här på läktaren och så sa jag så här, kolla Emelina, vad ser du när du tittar på de tjejerna som du ska, ska möta? Och då sa jag, ah, vad menar du pappa? Och så sa jag, kolla, liksom, en sprang runt med en godisklubba i munnen och en eh, med en läskedryck. och så, här. Och så, här, så, här, så här, bara på att du eh, gör några saker här lite, lite mer seriöst och lite mer noga mm. än vad de gör. Bara den lilla, lilla grejen kommer att göra skillnad i slutändan. Mm. Sen är det upp till dig om du vill göra det eller inte. Exakt, göra det. Ja. Och jag gav henne, planterade lite ett frö. Och Det tog inte många tävlingar innan jag såg att hon hade liksom själv börjat titta hur andra framgångsrika friidrottare ja. hade gjort. Hon hade lyssnat på mina råd. Och Helt plötsligt så stod hon där nere och liksom sa Förberedde sig mentalt, hade på en musik, en hittade sina rutiner, började hitta sin uppvärmning. Och bara liksom på den där lilla liksom första nyckeln jag gav henne ja. som hon kunde liksom växla vidare på. så Det är många sådana här grejer som är gemensamma nämnare. Har du själv fått med dig vissa sådana nycklar från din pappa eller oh, mamma wow. som du kanske inte har tänkt på? Sådär? Du sa att pappan förbereder sig alltid, liksom, att du har tagit ja, efter man, samma man, saker. Alltså, det var ju speciellt en period där han tävlade som mest och var väldigt framgångsrik. Då märkte jag att han är ju så sjukt disciplinerad. Alltså, han är ju så driven. Och det kan gå över och bli någonting som typ att vara perfektionist och, och kanske lite jobbigt och toxic. Och det känner jag att jag också efter att... Jag är väldigt självkritisk. Jag, är väl, jag vill att allting ska vara perfekt. För det är en Annars... balansgång. Ja, det, kan, det kan ju liksom att man kliver över den ja. gränsen så att det blir något negativt istället. Ja. Att man kanske börjar må dåligt psykiskt och så verkligen. vidare. Och det tror jag att han har gjort. Och, men när jag var yngre då såg jag det mer som shit, han är kvar i timmar och slår bollar. Och så här, om det inte är rätt då, då fortsätter han. Eh, samtidigt som jag också såg att han, han hade ju svårt socialt och mådde inte skitbra mentalt. Så att jag tror att Båda, ja men de, båda de nycklarna har jag ändå fått med mig. Att Det får inte gå över till någonting negativt. Jag känner att över allt annat, jag vill vara framgångsrik men jag vill också vara lycklig. Och Sen får man ju själv definiera vad det är. Men att få ha ett privatliv och typ träffa min familj, vara med min kille och så här, träna och läsa. Jag, alltså sådana saker. Ja, jag tror Man, man påverkas ju väldigt mycket av sina föräldrar. Ja. Och jag, både jag och Jim många gånger fått frågan hur, hur liksom kom det så att ni blev så framgångsrika inom brottningen mm. och er idrott? Och så där? Hur har era föräldrar betett så och inspirerat Har de varit med och bidragit till det här? Och vi hade ju våra mamma framförallt som var med mm. oss överallt i hela världen. Och, ja, det var så. Ja, hon stod ja. i kafeterian och fixade, hon var med på träningen och hon var liksom alltid där. Wow. Men jag minns när jag fick den frågan första gången så tänkte jag så här, men har jag, liksom, har jag påverkats av min mamma då, framförallt? Ja. Och då kommer jag ihåg att hur den gick, jag kunde liksom göra världens sämsta match, ja. och jag fick stor stryk och jag kommer om jag var jätteledsen. Då sa mamma, gud vad duktig du är, exactly. mm. ja. och det tror Jag att för att jag märkte att andra, då var det föräldrarna, ja. det. ibland kunde de säga men du gjorde inte det där bra, du borde ha gjort ja, det, det, det där. Så. och så. Men mamma var alltid sådär att ah, men du kämpade bra. Liksom. Behöver inte, hon behöver inte wow, säga ja. om själva prestationen. Du gjorde ditt bästa, jättebra, vad duktig du var. Alltså, jag har aldrig reflekterat över det, men det är så sant. Min mamma är exakt likadan. Mm. Jag säger, gud mamma, du fattar inte. Mm. <laughs> men jag tror det är en mix av båda kanske. Jag jobbar mycket med hockeyspelare till exempel. Ja. Många har kanske drivna föräldrar eller papper. Ja. ofta är det papper, faktiskt, som kanske har varit duktiga själva. Och då kan de kanske kravställa, kanske såhär, förhoppningsvis ha en balansgång mellan att, jag tror aldrig det funkar att pressa ett barn Nej. om de inte själva vill det. Ja. Men däremot kanske såhär, eh, presentera oh, vissa naha. nycklar, ja. pusha lite i baken. Men sen också ha det här andra, komma hem till kanske i det här fallet en mamma. Det behöver ju inte vara en mamma mm, men, men som det, kanske den är den helt villkorslös. Liksom, ja. men oavsett prestation. Vi kanske inte fick, eh, egentligen den andra delen, men där tror jag att våra tränare kom in. Och vara de här kravställarna. Ja. Mm. Och som vi, vi hade turen att ha några tränare som var bäst i världen som var väldigt framgångsrika. Okay, och ja. De kunde liksom ge de här nycklarna, kravställa från det hållet. Mamma stod lite mer för tryggheten. Ja. Och du kanske faktiskt fick lite dynamiken utan att du har tänkt på dig själv. Nej, Både mellan pappa och mamma. Där. Ja. Mm. Jag tror att De har aldrig ställt några krav eller sagt att så här, vi måste. För att det, det är många som frågar oss om vi är bra på golf. Och det, mm. <laughs> det är ju inte så kul att hålla på med golf när pappa har varit typ bäst i världen. men uh, ja, jag, Det är en liten uh, ranch uh, alltså, där vid huset, uh, där, ja, där. Alltså, man har ju testat Det finns säkert någon alltså, lite naturlig talang. Men, uh, men jag känner så att han har aldrig liksom, lagt någon press på oss att vi ska göra, hålla på med sporter eller någonting mm. egentligen. Bara mm. att vi ska vara lyckliga. Uh, men jag tror att det är mer att jag har lärt mig av att bara kolla på hans karriär. Och, Där inne på och, ja. Man brukar ju säga att barn gör inte som man säger, barn gör som man gör. Exakt, och bara exakt. av att man är med och tittar då ser man automatiskt de här nycklarna vi pratar ja. om och snappar upp. Så att jag menar, du har varit i en prestationsmiljö och en prestationsmiljö som dessutom har kärlek också. Då har du fått exakt, den, ja, den dynamiken och så har du sett vad pappa har gjort. Att ta Men det är med. också på gott och ont. För att jag märker på min egen arm, växer man upp med en, en familj Kanske där föräldrar, eller någon av föräldrarna varit väldigt framgångsrika, omedvetet så får de höra av andra, man pratar, ja. kanske framgång. Så här, så att det kan också bli en, en väldig press. Ja. På Gud, ja. Vi brukar prata om det hemma, jag och min fru, så där, att vi ska tänka på det och inte prata ja. för mycket prestation och sådär. Det kan också bli väldigt är höga krav. Och den är lite så här, det är prestationsångesten. Vem har inte men det? det ja. nej, jag vet, men det är vet, så vet, intressant ja. för de gränsar till varandra. Att ja. Blir du riktigt framgångsrik oftast så har du ju legat på gränsen. Ja. Du har varit utanför din comfort zone. Men det är också, då blir fallet att misslyckas ännu större. Fy, och och prestationsångesten, ja. hur har den tett sig för dig? Alltså, jag tror att det är också att vara äldsta barnet. Alltså, jag kände ju, men det är också det, jag har aldrig känt press från mina föräldrar någonsin. Men det är någonting inom mig som man, så här, det kryper det i mig. Det ah, ligger Du ska också ah, prestera precis som dina föräldrar har gjort. Verkligen. Ja, plugget och allting. Ah. Att, så här, jag måste få bra betyg. Alltså, så här, det mm. ja, det känns som ett måste. Men tror um, du inte, då, Peggy, att det är, även om inte Jesper har sagt till dig så här, du ska göra så här för att du ska få bli så här det, bra ah. annars kommer inte du duga. Tror du inte återigen att det är så här, men du har sett att det var det här som Martin var inne på att vi pratar i termer hemma om att såhär, ja ah, men den där lilla putten ifrån att vinna VM eller vinna den verkligen, här termen. Och så man snappar upp liksom. Alltså, det tror jag. Ändå. Och även nu, alltså det är coolt att vi har kunnat snacka om det mer i vuxen ålder. Och jag och Penny hade en konversation med vår pappa om just framgång och lycka och allt sånt där. Att Han sa ju, antingen kan du vara framgångsrik eller så kan du vara lycklig. Mm. Du kan liksom inte vara båda. Det är Jäkligt nu i intressant. efterhand som han har ja, men liksom kommit i ikapp och så här, fått uppleva mycket med oss barn och men verkligen ta igen. För att annars, mm. eller innan så var det ju verkligen så att okay, vi följer med men han är ju där för att jobba ja. och vi är ju där för att annars kommer vi inte träffa honom eh, typ, i flera veckor. Men det, det fanns ju liksom inget mellanläge. Det, det gick ju inte att vara Ja men jag är en pappa som går på alla era så här, cheerleading grejer mm. och var bäst. Det, det fanns liksom inte. Nej, man måste, Ska man bli bäst så måste man ju Nej, försöka. Alltså, det var ju ja. som vi, vi var ju nästan aldrig hemma om man försökte barnen, med barnen ja. när, när de var små. Så att en, en satsning är ju väldigt egoistisk många ja, gånger. Alltså, man måste ju offra Tyvärr. mycket men ja. jag tror att han, man är inte är medveten om det. Nej, då. Alltså, det är precis. samma sak jag kan känna nu att det är ju alltid, okej okay, det sociala det är ju det som skit sig, jag kan inte träffa mina vänner. Eller sömn. Någonting måste ju vara mm. ut, annars men jag går det tror inte. Det som du nämnde Jim, jag tror att ja, det känns som att det var en väldigt viktig pusselbit. Pappa har ju varit väldigt mycket prestation, tävling ja. och så vidare. Men nej, Mamma har alltid ju kärlek. Ja, men mamma är sån här, ja. bara gå och glad, bakar bullar. Ja. Ja, och så här, hon blev ju liksom... Mia Parnevik med hela svenska folket. Ja, liksom. Alla älskade ju bara henne när hon började synas. Ja, jag verkligen. tror att ni har fått den balansen. Hade mamma varit en högpresterande person Nej, på det då sättet? då hade vi varit hade kanske, ja, <laughs> Kan det inte ha varit men, så? Ja, verkligen. Alltså jag tror att Mamma har alltid varit så att så här, oavsett vad ni gör eller oavsett vad ni väljer för yrke. Eller, jag hoppade ju av plugget för att jag kände för mycket prestationsångest. Och jag kände att jag inte passade in och jag hade bra betyg men jag hade liksom inga vänner. Och, Oh, allting mm. blev men, det inte det är ganska svamp. intressant. På, på just Det här, det är väldigt många, och framförallt unga, både tjejer och killar, som känner ja. att de inte passar in. De känner sig Oof, annorlunda ja. och konstiga och så vidare. Samhällsklimatet och där <coughs> lite, alltså, hur är det är idag med sociala medier. Ja. Så vad är din reflektion över liksom den delen? Nu, om vi tar bort liksom närmaste kretsen, familjen. Men varför är det så många som har prestationsångest och kanske vet, känner att ja. de inte passar in? Och det? Gud, alltså, jag, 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 tror, jag hade väldigt bra självförtroende när jag var... Så här, fram tills jag var typ 14. Och det var då jag började inse att okej, okay, vissa saker, vissa typ plagg ska, är inte coola. Jag får inte klä mig så här, jag får inte tycka om vissa saker för då kommer jag vara utanför. Då kommer jag inte passa in. Men innan det så slog det mig inte att jag var konstig. eller... Jag tycker fortfarande jag jag inte så konstig och jag sticker inte ut. Men jag gör väl antagligen det. Men jag tror att det är, det är sån hög press att man så fort man, även med här TikTok och allt sånt där, om man gör någonting som är lite weird eller cringe då... Hur hanterar du det då Peggy med tanke på att du är ju... Det är ju lite ditt varumärke och jag ja. antar att du behöver figurera på de olika plattformarna. Gud, ja. alltså jag Slåss jag du med, med den här det. balansen ja. mellan att liksom behöva finnas där men... Gud ja, jag tänker på det varje dag. <laughs> ja. um, jag måste ju liksom vara väldigt online och posta på alla olika plattformar varje dag och uh, pusha min låt. och liksom. Det är väldigt mycket att bara prata om sig själv och promota. Sig själv hela tiden. Och, jag vet inte hur jag är som privatperson. Jag tycker ju om att vara hemma, jag tycker om att vara själv ganska mycket. Jag tycker om att typ kolla på serier och läsa och träna och så här, vara i min lilla bubbla. Jag är väldigt introvert. Och jag har, det är inte ofta jag går på event och så här, galer om man måste men det är inte det är inte naturligt för mig att vara men väldigt social. Det där social. är ju väldigt sjukt. Alltså på ett sätt, det där tror jag många känner igen sig även jag själv. Uh. Att man på ett sätt vill dra sig undan, vill uh. vara själv, eh, trivs med det. Men man vet att man måste finnas i det här bruset det är det? om man ska uh. slå igenom eller om man ska liksom klara saker. Annars existerar man typ inte. Nej. Det är det, det, är det som är det. så läskigt. För att jag känner att och försvinner jag bara några månader då är jag typ inte relevant längre. Och det är så läskigt. Men jag tror att alla känner så att om man inte finns på vissa plattformar, om man inte typ skriker högst eller gör, typ gör någonting galet eller kontroversiellt eller clickabady, då, då finns Men då man är det ju typ också, inte. För dig som är, är kanske naturligt lite mer introvert, ja. då blir det ju en ännu större energibov att Verkligen. du måste liksom gå på den här festen eller ja, måste, ja, ja. man måste kanske ingenting men du förstår vad jag menar. Eller att du ska posta de här grejerna. Eh, då kommer ju det suga ännu mer Verkligen. energi. Men hur tänker du då? För då blir ju de lite motsatserna till varandra i det Att du ska få gud, den ja. andra delen du behöver. Har du hittat en balans eller vad tycker du? Liksom? Jag försöker mitt bästa. Nej, men jag, tror att jag har ju känt länge att det är inte riktigt samma kultur längre, speciellt med i musikbranschen. att Det går ju inte att göra musik och sen släppa det och turnera och sen är du klar. Nu måste du ju vara typ influencer, youtuber, podcaster. Alltså, du måste göra så mycket mer. Du måste ju ha ett ännu större varumärke. Mm. så att Jag försöker tänka att okej, okay, det här är liksom en del av mitt jobb, jag måste posta men då kanske jag inte går in och läser alla kommentarer. Alltså, jag måste liksom sätta lite gränser för mig själv. och verkligen vara hård när det kommer till sånt. För att annars så fastnar man i ett hål av att, och även som vem som helst, att man bara, nu scrollar jag och jag läser allt och jag tar åt mig och jag sugs in. att okay, men Jag postar det här, jag kanske skriver med lite folk och sen, så, nu ska jag stäng gå. Stänga av lite ja, mer. Vad det, är dina bästa tips då till den här unga tjejen som kanske ska gå i någon liknande fotspår uh. som dig? Hon är på väg upp, hon uh. har precis liksom hamnat i rampljuset, hon figurerar. På influencerplattform. Gud vad svårt. Det där är svårt. Nej, samtidigt, jag, som du, jävlar. samtidigt som du kanske skulle vilja säga när den här tjejen, gå inte den här Exakt. vägen. Så måste hon String. kanske göra den ja. vägen ändå ja. för att lyckas. Det tror jag. Ja men det tror jag. Alltså jag tror att oh, mina bästa tips, det är väl egentligen det jag har lärt mig bara typ senaste året. Är att det så att jag typ inte behöver bevisa något för någon. Även om det är klart det är en del av mitt jobb att jag ska liksom bevisa att jag är en bra artist eller liksom, kan skriva bra låtar. Att jag måste liksom inte förklara det för någon. att Om någon tycker att jag har en dålig låt, okej, okay, då mm. tycker du det. Tog du åt mer tidigare då? Eller? Ja, då kunde det vara så här: nej men det är en bra låt och det här, nu ska jag förklara varför. Och nu känner jag att okay, det är din åsikt. Mm. Um, samma sak som nu, sen sen har varit mycket i media om att typ, jag är så bitter och negativ människa och jag gnäller mycket tycker folk. <laughs> För att jag ja, tar upp någonting sexistiskt eller eh, känner att, um, det är inte mycket att göra. Jag känner att om, typ som nu, ni bjuder in mig, vi ska snacka om mitt liv och vem jag är och vad jag gör nu. Fråga mm. saker om mig då. Vi kan prata om min familj också men vad ni måste ändå tycka att jag är intressant nog att jag får vara här. Och så inte att... bara prata om gäst. Nej exakt! Alltså inte bara, det är också kul. Okay. Men, men låtsas typ att jag, är, jag duger. För det, alltså? hände, det hände väl dig lite grann när du var med i Carina Berg, för, hos Carina ja, Bergfeldt? Alltså, jag har inte velat kommentera, på det. det var Penny som startade hela det här jävla dramat. <laughs> hon, alltså, hon blev väldigt upprörd och hon var såhär, gud vad tråkigt att du, du Hennes inte... talkshow ja, som var SVT. Här, eller exakt, hur? Ja. Ja. Och där kom du, du, var inbjuden som gäst ja. bara för att informera gästerna. Här, eh, eller lyssnarna. Och så var det så att de ställde väldigt mycket frågor, tyckte nu ja. om dina släktingar och ja. vad de hade gjort, Bosse och Jesper och allihopa. Exakt. Men de ställde inte så mycket frågor om dig. Nej, och så här, inte ens, jag fick typ tvinga dem att prata om låten. Och jag här, men jag är ju här för att framträda mm. Alltså Det blir jättekonstigt att jag inte ens pratar om musik eller alltså mm. Ingenting som har med mig att göra och vad jag är aktuell med just nu. Så att, men det, jag vill egentligen inte säga någonting. Men jag, jag var tvungen för att det blev en sån stor grej. att jag okej, okay, I Sverige men... blir det ofta en stor grej när man är rak. och lite, ja, alltså, ja det kanske är det. Man måste ju, alltså, någonstans tror jag att så här, ärligheten vinner alltid i längden. Liksom. Det, jag men det är så många här i Sverige som, eh, det där har ju vi också upplevt från brottningen och sådär. Ja. Det, det börjar py någonting från eh, att man kanske har varit rak i något visst sammanhang. Mm. Och då blir det obekvämt och så skapas det massa liksom nästan så här, äh, story. Helt plötsligt har man hört att man har gjort och sagt något. Nej, som men exakt, som exakt som verkligen så. Helt plötsligt är man inplacerad i något fack av att man är någon galning. Liksom så här, bara, exakt det, så. Men jag tror att det är mitt bästa tips att jag verkligen <laughs> behövt jobba på. Att, jag, att komma ihåg så här, jag vet vem jag är. Jag, vet, jag, jag är en bra människa, jag är snäll, jag liksom är empatisk. Min familj vet vem jag är, mina vänner. Sen måste inte jag liksom gå, gå till alla och säga och övertala dem. att Jag är bra, jag är snäll, jag är inte bitter, Nej. jag är inte galen. Så. Nej, men jag tror så här, alltså, man kan ju inte vara älskad av alla. Inte. Det går ju inte, tyvärr inte. Eh, och sen tror att man måste skärma av alltså, ja, jag när tror man blir det. offentlig. För att det, det är ja. ju alltid folk som kommer att tycka och säga saker. Och det är många gånger när man blir offentlig så får ju folk en bild av en via media, men ja, de har ingen aning sant. om vem du är. Verkligen. Vad du står Exakt, för och ja. så vidare. Men jag tror att, var, att alltid tänka så här, att vara autentisk. Alltså mm. Känns det här rätt? Är det här... Får jag en bra magkänsla, okej, okay, då gör du nog någon någonting Sen det här klassiska, att får man tusen positiva kommentarer så får man en, en negativ. En... Och Det är samma sak när man jobbar med business. Har du liksom tusen nöjda kunder så får en negativ. Så Missnöjd. Åh, jag måste, jag och måste. då hörs den mer, går in mer i själen. Pratar, alltså sprider det där negativa hårdare än vad de där tusen. På. Så jag tror att inom psykologin brukar man ju tala om acceptal. Max, vad heter det? total acceptans heter ja. det, Att man, liksom, man måste någonstans acceptera att så här, ja, men som du sa, om en person inte tycker om min låt. Ja. Ja, du kan eh, filosofera för dig själv. Och säga, ja, men antingen så är de bara svartsjuka på att ja. det här egentligen är en jävligt bra låt. Ja. Och de skulle vilja ha gjort den här låten själv. Eller så tycker de inte att den är bra. Oavsett vad så måste jag bara acceptera att den här personen sitter där och är bitter. Ja, och så bara låta det rinna av lite. För så fort man bara tar emot allting, det är då man börjar må dåligt. Ja, ja, men att känner sig... Att man kan vara var grundad och att alltid komma tillbaka till att så här, jag känner mig trygg, jag känner mig glad, jag känner mig stolt. Att, så här, ingen kan ta på min energi och vem jag är. Att, mm. så här, det, jag bara det är mitt. Varför låta någon annan av... få liksom påverka ens energi? Exakt. Och jag tror att det där är nog en lärdom. Jag kommer ihåg en gång, jag är ute och föreläser ibland, så var jag ute och föreläste så där, och så hade de gjort en enkät vad folk tyckte. Mm. Och då var det liksom, 99 tyckte att det var superbra. Uh. Men det var en person som hade skrivit så här, ah, självupptagen jäkel. Och så här. Oh! Och det var en person. Och den där gick jag ju klura hela tiden. så här. Du, Precis som du säger, fan, så, varför tyckte... alltså, pratade jag för mycket om mig själv? Gud, var jag man kan bli Men det är ju Nej, person. 99 som säger liksom där en enda person, och han kan ju haft en, liksom, det kan ju vara vad som än kanske varit en relation med någon eller någon. Det kan vara ja. en annan orsak till varför han tyckte som han, Eller så var jag bara skit liksom, för den personen. Ja. Men jag tror att det är viktigt, där har jag verkligen lärt mig. För det har hänt flera gånger efter det att man har kommit mm. i liknande situationer. Men då är jag mer så här, så här jag var bra. Det var så här många som tyckte att jag var bra. Exakt. Mm. Det är ju suveränt alltså. Och att man väckte känslor. Även om ja. ja, det är, ju... är negativt, så här wow. Mm. Ja, Coolt! Det är de, liksom. de blev så upprörda då. Man har en sån makt att de verkligen tog åt sig och ville skriva en mm. sån mm. recension. Så När vi det, kommer, jag, det här med mm. med Karina bara. jag tänkte bara, Amelia ja. Adamo var ju ja. med i samma program. Ja. Och kallade dig för räkmackebarn. <laughs> alltså, Varför också, så hon sån I stunden, jag skrattade. Sen har det liksom vänts emot mig som att jag blev arg. Men jag, alltså, då, jag tog det. Jag var Ja, men det är klart man är alltså, det... rädd att bli Och det är lite som du sa i intro, Att vara kändes barn kommer från en, en känd ja. familj. Det är många gånger tvärtom. Det tror jag att folk förstår. Man får kämpa stenhårt för att leva upp till det familjen har gjort tidigare. Ja. Ja, så. Men så är det ju. Och man har ju redan en stämpel. Och liksom, de är ju bestämt vem man är innan. Så att det hela tiden behöver motbevisa det. Och jag har väl känt lite så att det, jag fattar verkligen varför folk säger det och varför hon sa det. och Jag tyckte bara att det var roligt. Jag ska inte sitta där och säga jag är faktiskt bra, jag jobbar hårt. Men... Du kunde hålla med om vissa delar kanske? Ja men jag tycker det är kon... alltså, det vore ju konstigt om jag skulle mm. säga nej så är det inte. Det, det är klart, pappa har mm. varit känd och framgångsrik och farfar är med och det har gett mig en fördel absolut. Men mm. jag, jag har känt att jag kommit in i vissa rum och behövt vara typ, lite inte mer talangfull, mm. eller charmigare, eller roligare eller snyggare. Eller så här, jag jag mm. måste vara allt och lite till. Och om jag inte är det, ja, då... Ah, det var exakt som vi tänkte. Mm. Hon nej, hon är inte så bra. Mm. Hon sjunger inte live. Hon skriver mm. inte hennes alltså, så. Du är inne på någonting intressant. Där. Sen tänker jag på eh, just det där, som du sa, du är ju här. Uh, du, har, uh, uh, du är väldigt intressant som person. Jag tror också för att du är som du är. Du har varit lite introvert och så här, ja. människor som är som en öppen bok. Ja. Där vet man ju allt, om, nej, men det ja. får man ibland dra ut. Ja, ut ja, ja, dig, det jag skulle komma Kom in på, det att Just grejer. eftersom det är så, ja. så kanske det blir att du själv ibland tacklar undan någonting. Och så, helt plötsligt, ja, sant, så ja. pratar man kanske helt plötsligt om din pappa eller någonting annat. Ja. Och jag känner igen det där. Alltså jag blir ofta jämförd med Martin och ja. så där. Och det, det blir ofta så här, men så ledde något spår in på Martin igen. Men så tänker jag så här, fan kanske det var jag som liksom... Så här, det var med, det så. Som styrde in det på något awesome, indirekt sätt. Så. Men då undrar jag nu då Pegg, eftersom du, eh, du har ju det här eh, som det känns väldigt, så här, du står för starka liksom, åsikter, du har din ja. värdegrund och så där. Eh, vad skulle du säga är dina viktigaste värderingar som du vill förmedla. För ibland kanske man blir lite förvirrad. Det där att amen, eh, Du är väldigt mycket emot liksom, sexismen och ja. att man ska kanske visa sig för mycket hud och sen kan du figurera en bild. Där och visa mycket. Alltså, jag vill ja, bara ja. veta lite mer. Vem är dina mm. värderingar? Är du feminist? Mm. Ja. ja. Ja men det brukar du väl säga? Ja, att, ja. ja. ja alla alltså, är väl feminister. Men eh, gud, ja. vad är mina värderingar? Hur skulle du beskriva förglingar? det? Nej, men om du, just det här området, ta en minut och bara beskriv lite så här. Men just det området tror jag att, alltså, jag är väldigt för att såklart liksom stå på sig och stå upp för det man tror på. Um, och speciellt unga tjejer, att man ska förstå vad man har för makt och att man förtjänar respekt. Och um, Att inte gå med på vad som helst och verkligen veta att du får säga nej, du får bli arg, du får ifrågasätta, du får säga ifrån. Um, men jag tror just nu Senaste tiden så har jag varit mycket att jag känner speciellt med musik att jag vill visa att vi, det låter ju jätteklyschigt och töntigt att säga, vi är lika bra. Men jag har upplevt mycket... Att ni är bättre menar du? Exakt! att vi är bättre. Mm. Men vi brukar skämta om det, för att nu jag brukar bara ha kvinnor i mitt band och det är många som typ tro att de inte spelar live eller så här, oh, de är bara där att de är snygga eller någonting sånt. Um, och nu har vi tagit in första mannen i bandet och han spelar bas och så har vi börjat skämta om att okej okay, om, om vi ändå ska ta in en snubbe då får han bara spela bas. <laughs> <någon annan> <laughs> men, men Mycket så att um, ge... från början så kände jag att jag har så, det fanns typ en kvinnlig gitarrist och hon spelar med Zara Larsson och Tove Kyrka och Miriam Bryan och Molly Sandé. Alltså det, det är hon, hon kör allt. Um, och det finns typ tusen snubbar som spelar gitarr. Och de är typ inte ens så bra alltid. Um, så det har varit en hjärtefråga för mig. Att Jag har känt att jag jag tycker, eller jag tror i alla fall på att om någon ser min trummis Lina och ser hur duktig, och fet och mäktig hon är. Att de kanske går hem och bara men “jag vill lära mig trummor”. Eller kanske inte ens någonting musikaliskt men jag vill bli skit, en skitbra advokat. Alltså Att man får den, känna att, att man... Att det är inte är olika könsroller. utan nej, man exakt, kan, det, det, här... En tjej kan spela trummor och, ja, och en här, kille kan... Känn det ja. och verkligen äg det. Att, nej men jag vet vad jag snackar om. Jag vet att jag är duktig och det, det har vi verkligen pratat mycket om i bandet. Att man kommer till ett gig och de Typ prata ner till en. Oh, ska vi hjälpa er med era kablar? Och så här, Vet ni verkligen hur det funkar? Och att våga... Ni bara håller käften och vår... sätter ihop allting. Så, här, så var ju våran morsa. Farsan hade <laughs> <annan laughs> tumme mitt. Han kunde <laughs> ja, inte sätta in glödlampan. Morsan fixade ju allt där hemma. Hon Älskar lagade det. sladdar och fixade. Som en men den, är, den gillar så, som du säger, att man, så här, man suddar ut gränserna. Våga jag och men liksom, men så här, och så här, folk obekväma också. Mm, att, som du sa, jag var bara rak. Jag var inte otrevlig, jag var inte jobbig. Jag var rak. Så. Och sen äg det och släpp det. Så. Då får ni få göra vad Det är det du var inne på, jag måste tränga dig lite mot hörnet här. Jag tycker lite det här med objektificering av, av kvinnan. Då. Ah, ah. Jag, jag hade en diskussion med min dotter, min stora ah. dotter som är i din ålder. Hon är 26. Ah. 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 Cool, vad cool. Okay. Och, hon har ju Instagram, hon har ganska mm. mycket följare, Nathalie heter hon. Eh, där lägger hon ut lite så här ibland, Lite lättklätt och så mm. så jag sa, varför gör du det? så Vad är grejen? Liksom? Ah. För du är ju emot så här att kvinnor med att män ser på kvinnor på ett speciellt sätt. Och så här. Nej, men för mig är det här mer konst, sa hon. Ja. Hon, hon gillar ju bilder och sådär. Men, men så kanske inte män ser det. När du lägger ut en läcklad bild på Fast dig själv, bara. då är du med och bidrar till det här som ja. du säger, som du sen är emot. Fast är hon verkligen det? Är det inte bara att det är egentligen är från det andra hållet, det är den som betraktar Nej, henne. Exakt, så det, det är så det. Annars måste vi ju typ täcka oss. För om vi ska anpassa oss till män, alla ja, männens precis. syn, alltså, det blir ju också skevt. Ja. Jag, för... jag förstår, men det är en intressant diskussion. Jo, verkligen. Jag, jag, fattar men, vad du jag menar, menar på att om man lägger ut lättklädda bilder på skolan, då kanske man är bidrar ja, till det här. Hur männen ser på kvinnor. Men ja. jag menar, vi har olika kön och, och killar kan tända på tjejer och tjejer mm. tänder på killar och tjejer kan tända på tjejer och så ja, vidare. Ja, absolut. Men. Ja. Eh, så där, hade vi en, där har vi liksom haft en diskussion. men hon, säger liksom, hon, det, då är, hon Precis som du, då är man ju mer bidrar till det om man har det synsättet. Alltså, ja, gud. Det var så här lite snack om... Typ, jag har släppt ett, en låt precis och omslaget var... Det en bild på typ min rumpa, men jag hade inte tänkt att det var <laughs> men det. det är liksom, jag är typ i en så här liten tube top och typ trosor, men så här väldigt fina, trosor, så här dyra trosor. Och så är det att jag har liksom ramlat platt på typ en soffa. Och storyn, hela storyline i mitt huvud, låter lite Misslyckad hatad, och hatad. Jag, alltså jag ligger ju liksom helt så här död fisk, typ armarna neråt sidan. Um, och när jag ser bilden så tänker jag, typ när man är ung tjej hemma själv, så hjärtekrossad, deprimerad och bara så här, faller platt på sängen och bara har gråtit i timmar. Det var den. Så att, det finns liksom ett syfte med bilden och ja, en men också För mig så fanns liksom ingenting sexigt eller sexuellt överhuvudtaget med bilden. så att Jag blev så förvånad när folk var såhär, gud, vad, vad är det här för omslag? Och jag, så här, Shit, jag, jag har ett helt annat narrativ i mitt huvud. Mm. Så att jag tror att det är väl också vad man har för intention med saker. Mm. Så att när jag lägger ut, min pappa har ju lagt ut när han typ Bada bastu och är naken. Mm. Och det är ingen som reagerar på det. Men om vi har jag ju också, skulle... ja, har exakt, också och... lagt ut lite lättklätt när vi tränar och grejer. Ja, du exakt, exakt. Jag du inte följare vår Instagram ja. <laughs> <laughs> nu? Lägg upp uh. en i kallingar i uh. Det finns en ja, ja. här. <laughs> <laughs> <Ja, bästa. laughs> Nej men vet du Det är ju inte så svart eller vitt såklart. Nej, alltså, det är lite svårt. Man, uh. hållet, ja, då, ja, om vi ska fortsätta trycka in det i tärna. Om du då lägger upp den där lättklädda bilden. Eh, hade det verkligen varit så kul att lägga upp den om typ ingen hade brytt sig? Om du hade varit ensam kvar eh, på jorden. Så? någonstans. Så... Fast skulle jag hade gjort det ännu mer då hade jag bara, nu kör vi. Jag tror min mm. inställning är så här, jag ser inte, om inte... Eh, det är klart att ibland så vill jag liksom känna mig attraktiv och snygg och så. Det är ju bara mänskligt. Men jag tror att det är väl vad det, vad det finns för syfte och intention. och Jag kan inte kontrollera hur någon annan reagerar men jag skulle vilja att alla är i ett neutralt läge, det går ju inte. Men när jag ser någons kropp jag tänker inte direkt, åh sexigt. Du, har verkligen, du försöker locka mig. Det är liksom inte hur jag går Nej. runt och lever mitt liv. Det är kanske är för att jag har behövt jobba bort det. Men om jag ser... Jag tror att det, det är bara... Men om du lägger upp en sån bild då? Är det ja. inte, jag finns tänker inte, någon, inte liksom, uns av bekräftelsebehov i det? Liksom att ändå... alltså, då Opposites. är det ju typ sociala medier. Generellt. För att jag tror att allting jag lägger ut, det är klart man vill att det ska gå bra. Mm. Men jag tror, jag tror inte att jag... Kanske innan, men jag tror inte nu att jag känner så här, låt mig lägga ut någonting lä lättklätt för att det kommer få bättre men jag, likes. Men jag pratade men, med en annan kvinna om ja. det. Som, hon hade en helt annan syn. Men hon sa att varje gång jag lägger ut något lättklätt, mm. då får jag så många fler följare. Alla alltså, hon Ja. Och när jag får fler följare... jag får du tvärtom, jag får aha. hat. Nej, ja, men jag vill egentligen inte lägga ut, men jag får mycket följare, okay, mycket likes uh. och sådär. Men, men just det här med följare då, och det uh. är bra för då kan jag ha fler samarbeten och så vidare. Uh. Så hon menade ju på att de kunde kapitalisera och tjäna pengar uh. på det och att det var bra för henne. Så därför gjorde alltså, hon det. Men det tycker... är en helt annan syn än vad du och till exempel min egen dotter har. Ni har ju en Fast jag, jag, jag kan ändå hålla med på ett sätt. att så här... Det är ju jobbigt nog att vara kvinna i det här samhället och liksom leva under patriarkatet. Så att om du tjänar pengar på att vara kvinna då... Get your bag. Alltså, men Det är en svår fråga. För samtidigt ska man inte vara med och bidra till det här, men, jag men samtidigt med. så gör man ju det på ett sätt också. Så men, det är, det är svårt för att jag känner att så här, Det blir lite moment 22 på något sätt. Är det, är det att man, jag visar upp min kropp eller är det bara att jag har just den här kroppen? Är det liksom att jag visar upp mina bröst eller råkar de bara vara på min kropp? Det är inte så mycket som jag kan bestämma. Alltså, jag kan inte kontrollera vad som... Visas. Min mamma ju, kan ju lägga ut också när hon typ badar naken. Mm. Men det är inte som att hon, folk säger till henne så här, gud ha lite självrespekt. Mm. Att jag tror att jag, att Det beror på jag vet, det beror på person, personen vad man står för. Jag tror att folk... Men det är intressant från båda hållen. För har man en kropp som anses i samhället vara en snygg kropp. Precis. Ja, precis då helt ja. plötsligt så ska det, man kunna, det gäller ju även män, ta emot liksom, kommentarer. Men, uh. Men om du har någonting som i samhällets ögon inte anses lika attraktivt. Då ska det någonstans kanske bara vara åh vad eh, spontan hon verkar vara. Eller Precis. då blir det ju så nästan bara positivt. Det är många mm. som jag... För jag, jag minns raktion. att när har lagt ut någonting. Um, typ hon, bara bara, hon tänkte, ah, jag är på stranden. Mm. Och då fick hon många kommentarer att hon var så eh, modig. Mm. <laughs> hon var så här, jaha vad har, vad har jag gjort? Eller har mm. jag en annorlunda mm. kropp än vad jag tänkte? Jag tänkte bara, jag är mig själv. Och de var så här, wow starkt gjort. Och hon var mm. gud. Mm. Kanske måste tänka efter, har jag liksom gjort någonting utöver det vanliga. Så jag tror att Det är ju också så att absolut om en här Victoria's Secret Model lägger ut någonting och hon är lättklädd, okej okay, sexy Men om en person som har en tjock kropp lägger ut en sån bild, exakt samma pose, då, annat, då är det ju inte så positivt. Och, eller det beror på vad man ser som positivt. Men det är ju inte samma reaktion. Så att det är också, det har ju... Mm. Och sen, till vi la ju upp en bild med, vi med Penny. Mm. Eh, när vi var det, hemma ja, och ja. när vi lyfter henne, då och Nej, jag. vi precis, står ja. i badbyxor och så lyfter vi henne och hon har Just bikini på sig. Det, så ja. den på ett sätt, den blev vi mera, den, där ja. tänker inte folk att det är liksom Nej, men objektifierat det är det med. Nej, exakt, på så sätt. Du? Då är det bara att ni har lite kul och haha, ja. typ så. Mm. så att, mm, jag Vad att det är tänker du lite... om killarnas roll då? Om man tänker på, tror att det är många män som också Mår dåligt på samma sätt. Av en, Gud ja. Alltså det här att man ska vara på ett visst sätt. Eller Minst man... lika mycket. Men det är bara att man inte pratar om det. Så att jag tror att det är upp till alla. Men jag tror speciellt Men Att man ska verkligen ha sådana här konversationer. Och ta upp det. För att det här, till exempel, jag har aldrig hört så många killar prata om det här i en podd. Alltså aldrig. Jag tror att speciellt nu är det ju jobbigare någonsin. Att vara en ung person. Med sociala medier och pressen. Och liksom världen. Men jag tror att det är, är asballt att typ min pappa, han har aldrig haft sådana konversationer med oss om att... Men, Nej, men det allt är nog viktigt från, att man ja, kan sitta så här, både män och kvinnor och olika åldrar som vi är. Men det är coolt att ni tar upp det och jag tror att det är ju, så länge vi fortsätter prata om det och liksom försöker hitta lösningar så jag tror jag att det går åt rätt håll. Men jag tror att man måste bara bryta den tabun och känna att det... Är, ska vi flytta på något? Nej men... Mm. Men våga snacka om det. För jag tror att Det är, det är ju att det är jobbigt och skamfullt. Och så här, det är ju pinsamt jag att prata alltså, om. I dagens samhälle är det ju både män och kvinnor mår ju Alla dåligt. Alla alltså, har skit. Ja, jo men och det är liksom en större fråga här att vårt samhälle har förändrats så himla mycket på mm. så kort tid. Verkligen? Man kollar evolutionen och nu helt plötsligt så ska du vara uppkopplad hela tiden. Du ska vara ditt bästa jag ja. hela tiden. Du bedöms hela tiden. Och det är ju egentligen samma mekanismer oavsett om man är man eller kvinna. Men kvinnor kanske har äh, lite tuffare på så sätt att det är liksom så här, ja, men som du säger det liksom objektifieras kanske lite hårdare och rent mm. så här äh, sista, om man kollar på modeindustrin. Mm. Oh så, ja, ja. så det har eskalerat ännu hårdare för kvinnor. Men jag tror att det är ett problem bland både män och kvinnor. Och jag tror att män är sämre på att prata om det. Well, så på så sätt bearbetas det. Är jag det tror trista, alltså, liksom? verkligen att om man kan jag vet inte, inspirera unga killar att ta upp det lite mer socialt, att så här, prata om det här. gud jag går igenom en depression eller jag har varit så osäker senaste tiden, jag typ, dejtar och känner att det är ingen tycker om mig. Alltså vad det att mm. då kanske det blir lättare och lättare. Men det, det händer ju inte ens på den nivån. Mm. Att, så här, det är inte som att man är på middag och killar... Och för oss de här, tuffa brottare, vi har ju Mikael ja, Ljungberg så. som eh, var en, en olympisk mästare inom ja. brottningen. En svensk brottare som vissa känner till. I alla fall de som är lite äldre känner till Han är en av de mest framgångsrika brottarna vi har mm. haft. Och han eh, mådde ju väldigt, väldigt dåligt efter sin karriär. Ja, det även var så, under karriären. Ja. Och vi upplevde ju inte att han öppnade upp sig. Det var ju liksom ingen som visste om det här. Stor och stark brottare, man ska klara oh, sig själv. Oh, ja. Han ville inte prata om det här. Och Nej, det jag fattar ju det. Alltså... otroligt tragiskt med att han ja. tog sitt liv. Ja. Det var så, oh, wow, okej. Okay. gud. Så, äh, ja, där har vi det. Mm. hur viktigt det är att prata. Men det är ju så många män som äh, dör i självmord. Så att mm. det, det är ju någonting som måste förändras. Sen vet jag inte, men jag tror att det enklaste, så alltså steg ett, det är ju bara våga snacka ja, om det och inte vår, känna att det är pinsamt. Ja. Och det är alla alltså, Mental hälsa mm. och hälsa och allt sånt där, det, det är ju ingenting konstigt. det är ju bara, jag jag tänker, hur, dåligt bara har, det... Ja, hur dåligt har du mat Förlåt. Ja, men du fick en hatstorm eh, ja, efter din separation, ja. eh, Filip. Ja. Som var med och yes. eh, vad jag förstått så var det en väldigt, väldigt tuff period i ditt liv. Ja, alltså nu skrattar vi om det, men då var jag... Liksom, oh, det var väl ändå på gränsen typ lite självmordstankar. Det är typ aldrig sagt. Men, men lite så var det ju. Um, jag mådde jättedåligt. Jag man här, pratade inte med någon. Och jag blev inte med din mamma eller med pappa? Nej, alltså, eller? de försökte. De gjorde sitt uh... bästa. Men vi kunde, de, Försökte, så här, jag går gå på middagar och går på promenader. Och, ja, de sa vi de hotell hotellnatt och så. Men jag, jag var helt avstängd. Jag, jag pratade typ inte med någon. Men du jag var bara hamnade så här, alltså i en riktig depression? Verkligen. Alltså jag åt inte, jag sov inte. Jag var bara helt avstängd. Jag fick ganska mycket tics och så. Vad var mm. det som gjorde att den här separationen tog så himla hårt? Tror du? Uh, jag tror dels att det var väldigt mycket kritik och hat och media-grejen. Att såhär, vi tycker inte om dig, du, ni borde inte vara tillsammans, otrohet. Oh, alltså det var ju så mycket och jag kände, ja, jag pallar inte. Varje gång jag går in på en 7-Eleven så är det så här, mitt ansikte och ja, massa skit. Och jag fick ju stänga av alla mina kommentarer för jag, kände, jag fick så mycket om mitt utseende, och gud du borde, han borde inte vara med dig, häxa, hora, whatever. Det är det är <laughs> jag blir väldigt rörd när du berättar. Alltså. Ja. För det är helt sjukt alltså, hur ja. människor kan vara så elaka ja. Men alltså de, mot en ung ja. tjej och på sociala med ja, ja. alltså, Då hade du både antar jag då, hjärtekrossen, för jag har ju själv gått igenom separation ja. oavsett vad det är som leder fram till det. Så, uh, jag tror att alla skulle skriva under på att det är otroligt mycket känslor liksom, när man gud, ska separera ja. från någon ja, man har, så du hade både hjärtekrossen sen hade du dessutom den andra delen då att du fick mycket liksom skuldbeläggande. Um. Och hat. Um. Ja, alltså jag tror det, det var ju verkligen inte en eh, separation som jag, jag var inte med på. Det. Alltså jag, det kom ju från ingenstans. Jag tänkte inte att vi skulle göra slut. Jag tänkte ju att vi kommer att vara tillsammans för alltid. Vi, han kom, vi kommer att förlova oss snart. Han kommer att fria i år. Så att, ja, jag, det var en chock. Alltså det var väldigt traumatiskt. För att jag, jag var inte beredd. Har du och berättat någon gång? Vill du dela det? Eller hur? Alltså exakt hur det gick till? Nu? Alltså jag har en låt om det. men <laughs> Nej, jag har inte För det har sagt. väl varit en del av din bearbetning också? <laughs> ja, gud jag skrev musiken. en hel på om det. Och han, han hörde den och fick höra den innan. Så att han, han tyckte det var skitbra. Men, och jag tycker det är några av de bästa låtarna jag någonsin skrivit. Men jag skrev en låt som heter The End. För att jag hade. Vi skrev liksom hela EPn. Och sen kände jag att. Jag har lite ilska kvar i mig. Det är någonting som någonting oh, Jag har inte riktigt fått säga allt. Jag har, inte, jag har aldrig rakt ut, typ cards on the table, sagt vad som hände. Um, men det är också såhär, jag vet inte 100% vad som hände. Han gjorde slut med mig, jag var inte ens i Sverige, jag var i USA. Han... Han SMSade alltså med var var vi <laughs> via ett alltså, ja. Det var så liksom ja, alltså, var bara, från ena till en annan. Liksom. You're out. Ja. Så det var en chock. Jag kom hem och han hade flyttat ut. Och... Ja, det var väldigt sär. Tror du att han hade träffat någon annan eller tror du att Ingen du var bara? Ingen aning. Alltså jag har fortfarande. Vi har aldrig pratat om det. Efter det vi vi försökte vara vänner men vi, sen dess till har gått år eller inte år men, men shit, typ ett årklast. Misstänker. Så du har varit samman. Hur många år var ni tillsammans? Sex år. Sex år och uh. så förälskar du alltid på tipptopp. Och så är man med i ett program uh. och så man ser man bara den andra på tv kanske. Ja. Och så rätt vad det får man ett sms där det, är slut. det måste alltså... <laughs> ja. nej men Det måste ju vara helt <laughs> nej, det var fruktansvärt. Galet. Alltså, då, hela min världsbild förändrades ju. För att jag tänkte ju, det här är min partner, det här är liksom personen i mitt liv, det här är en del av min familj. Så att när det hände så ringde jag min mamma och var så här, ja, han har gjort slut med mig. Och hon blev arg på mig. Hon satt i bilen och hon var så här: sluta, så här, skämta inte, vadå, vad har du gjort? Och jag bara nej, alltså, jag vet inte vad som händer. Så här, jag, jag är lika förvirrad. Hon bara Men lägg av, så här, Va, vad händer? Vad, händer? vad liksom, Bråkar ni? Och jag bara nej. Det gick från att jag älskar dig, det här kommer bli så bra, så här, efter det här så kommer allting lösa sig till jag tror vi borde göra slut. Och det är den här, jag tror att... Trorligt. Gud vad out of the men Tack att du öppnade. Tack för att du öppnade. Ja, jag bara känner att, nu känner inte jag Filip så, men jag tycker att det är väldigt, väldigt oschysst och fekt och vad man nu ska ja. säga att göra på att inte ringa upp efter sexårsförhållande. Ja. Och jag är ledsen, jag har inte känslor för det längre, Eller det här har hänt och, ja, och så Ja, alltså det... vad som helst egentligen. Speciellt efter den typ medieresan att så här, folk tyckte verkligen inte om mig och de tyckte så här, en person som honom, att han är så härlig och fin och gud, så god och går med på allt. Han ska inte vara med en sån tjej som är så... Ja, men så här, hon tycker så mycket, hon är så politisk, hon har tatueringar. Så här, gud, du ska vara med en snäll tjej, en liksom, girl next door, du ska inte vara med en där Mm. Men oavsett så. Folk har ingen <laughs> aning om vem du är, nej, nej, om Filip, om er relation, verkligen, vad som har verkligen hänt så, så men, eh, Nu ska vi prata om dina känslor och dina erfarenheter. Och då tänker jag så här, rent eh, krast att eh, det här sveket som man känner. Ja. Vi behöver inte prata om vad han gjorde rätt eller fel. Utan bara så. Här, jag känner igen det där när man mm. tror att man kan luta sig mot någon. Och ja. man alltid tänker att så. Här, det här är någonting, skulle det hända någonting mellan oss då kommer det vara en process. Och så tänker man att den andra bara liksom kapar då då det. Det sveket, att det här kunde jag ja. aldrig tro. Verkligen. Det är den smällen. Och det är, tror jag alla som har blivit bedragna någon gång till mm. exempel till, känner igen. Att de Verkligen. skulle de, aldrig uh. tro att någon skulle någon som man älskar så mycket jag har levt med på det sättet, skulle kunna eh, göra en sån grej. Och det här är ju lite samma sak, att, du bara, att det tar slut så abrupt. Men jag måste fråga, just eh, det som hände i den här Let's grejen och sådär. Nu har ju vi bara läst utifrån. Ja, ja. Men har vi chansen att fråga dig när du är här? Eh, <laughs> <här> ja. Nej men anser du att du hade svårt att hantera, alltså kan du vara självkritisk mot sättet som du hanterade känslorna? Fanns det någon form av svartsjuka som inte borde varit där till exempel mm. då att han dansade med en annan kvinna men det var bara alltså, inte. Absolut, det, det var jobbigt. Alltså hundra procent. Jag pratade med Penny om, för att hon var ju med, um, och vad hon tyckte om situationen. Och så här. Jag tror det svåraste för mig var att, att det inte fanns någon respekt riktigt för all, att det är en bubbla, det är ett tv-program, det ska vara bra tv. Men efter det och under tiden då finns det liksom riktiga personer, det finns familjer, det finns känslor. Så att jag tror att jag absolut att jag kanske överreagerade. Samtidigt som jag kände att ingen tog mina känslor på allvar. Att jag var såhär, snälla skämta inte om mig eller om otrohet. så. Här, ja, det påverkar mig, jag har för mycket hat, jag har för mycket kritik. Um, det var liksom så här: nej men det här, det här är vår grej, det här är det enda vi ser just nu. Och jag kände att Oh, nu ska jag inte lägga skuld på dansarna men jag tror att de var så här Sluta vara så töntiga, så vadå vi dansar bara. Mm. Men Det är väl förståeligt. Jag menar, att se den man älskar, sin livspartner, mm. är så här tätt med en annan kvinna Exakt, ja. eller vice versa i så många månader. Jag var ju ja. själv med i Let's Dance 2007 ja, det, ja. och dansade med Cissi. Ska du inte ja. väva in att du vann nu? För det, brukar oh, vann det. Du? det var oh du cool. som Kul, cool. ja, cool. <laughs> gratis <laughs> Nej men det jag skulle säga, komma till det är men, ju att... Då vet vi ändå att det inte ens bara såhär, absolut att jag kanske tyckte att det var jobbigt just med så här närhet och kroppskontakt. Men jag tror att det var jobbigare att jag kände att alla som kollar jag kan den. inte skilja på att det där är dans, det är tv, mm. men vi är tillsammans. De minskade har... dina känslor. Och... Ja men så här, mm. det där är min partner, men ni, bara för att de dansar i tv då har ni bestämt er för att så här, nu ska det här hända. Mm. Men det jag skulle komma till, det kallas ju Let's Dance internationellt för skilsmässornas ah, program. Jag vet, jag vet. För att det är så otroligt många som uh, skiljer sig. När. För ah. att när man kommer in i den här bubblan, det är svårt att förklara, men det är liksom bara Let's Dance. Som man blir lite ego. Man så. Blir, man liksom, och sen liksom det skapas så starka band med din ah. dansare. Du kan ju dansa, du kan ju vara liksom... Skinn mot skinn nästan, ja, det är mm. bara lite tyg emellan dem, men sju, ja. åtta timmar per dag. Ja. Och det är vi mot dem känsla så så väldigt många har ju separerat när med En del har blivit tillsammans med sin dansare så Jag höll ju själv ihop med Cissi som jag dansade med ett par år efteråt. Alltså, är... Kolla här, kolla. <fors> <Ja>. <fors> det är ingen bomb vi har släppt. Av, så hon <fors> hade väl ingen kille <fors> Nej, hon hade ingen kille och jag oh God, hade ingen. Fall. Vi hade ingen this. relation. Äh, wow, men okay. det Vi, vad, för, någonting Du kunde ha ringt mig ja, och sagt, <laughs> <laughs> get out now. <laughs> <laughs> Nej men det händer någonting och jag tror att antingen så växer det fram en otroligt stark vänskap. Ja. Eller så blir klickare och ja. det är ju, Bara i Sverige så är det hur många som helst som har blivit tillsammans ja, gud, ja, med ja. sin danspartner och så vidare. Och sen allt som händer bakom kulisserna. Alla ja. som, det är ju ja, sånt som inte folk vet om heller. Fest, men vart det, var det någonting där då? Och... Och... Alltså, jag hängde inte med så mycket, men klickade det mellan filer och danspartnern på något sånt plan? Alltså det kan ju inte jag svara på, men mm. I don't know. Jag har väl mina... Tack. Aningen, aningen. <laughs> jag vet inte. Ja. Nej, det... men jag tänkte bara om det hade kommit ut på något Nej, sätt. Nej, det är inte, i alla fall inte någonting som han har sagt till mig. Men sen har jag ju liksom mina känslor, vad, vad jag tyckte var liksom respektfullt och inte. Mm. Men, men jag trodde också jag tror kommer ifrån den, alltså en bakgrund där jag är alltid på turné med så här, mitt band eller jag är med i bandet Gammal och då är vi en duo. Alltså att Jag har alltid känt så att vi kan vara supernära men sen vill jag komma hem till mitt vanliga liv och min kille och liksom mitt safe space. Så jag tror att många som inte har känt den teamkänslan, det är vi mot alla. Då, jag, vet inte, jag, jag hade så svårt att och inte liksom, säga att så här, men det här går över, det här är liksom en period jag i ditt liv. Jag känner igen fas, mig där. Alltså och vet du vad jag tror är fina med det där? Jag tror du har den här alltså, delen, för jag känner igen mig mm. i det där. Att när man verkligen ger allt till mm. en annan människa. Då är det här det teamet är så otroligt viktigt. För jag kan säga vissa av mina vänner som har en relation och de har en fin relation med sin mm. partner. Men jag tycker att så här, de är inte riktigt det där teamet. Ja. Men äh, träffar man då en partner där man sätter upp de här grejerna men sen någonstans på vägen kanske ens värderingar går lite isär. Ja. Vad, ja. så här, jag ger 100 inte 99. Mm. Och så märker man att partnern så här, i nästa relation nästa relation, de kommer förmodligen ge 99 där också. Men ja. man bara klickar inte riktigt på den grejen. Och då blir det så här, för jag är också så här, om det är liksom min tjej, jag är hennes eh, man, oh. då är det så här, men då är det liksom så här, det är teamet oh. verkligen. Så, här, och den känslan. så man blir kanske också en jobbig kravställare från andra hållet. Ja. Att då Gud, kräver man ja. liksom teamet. Ger man hundra själv, då vill man ju att sin partner ska ge hundra ja. också mm. såklart. Ja, alltså jag tror att det it came down to att jag ville ha mer respekt än så. Och det var från alla. Jag tyckte att liksom, tv-teamet skulle ha... Kunna ha gjort bättre och inte skämtat så mycket på min bekostnad. Och när jag verkligen sa att här ja, I'm dying out here. Alltså såhär, jag, jag får så mycket hat. Då, det var ingen som brydde sig. Fan, det du skulle ha ringt såhär... Brottarbröder. Vi ja, hade kommit vet. dit och bara rensat hela jävla högen där borta. Men... Nästan, äh, nej, det blir man, äh, man blir ledsen, ledsen när man här för jag fattar exakt. Ja, verkligen. Din jag tror, uh, känsla, uh, liksom hur ensam du måste ha känt. Och sen det här att folk dessutom liksom ska kan vara så elak och fälla sådana kommentarer. Liksom, ja. Trycka på någon som ligger ja, men då ska det liksom, så, ja, men han, Du förtjänar inte han Nej exakt! så, exakt. Det är så, Verkligen så ja. Skulle du kunna tänka dig att vara med i Let's Dance själv om du fick frågan? Eller känner du bara bitterhet alltså, ju... mot hela programmet? <laughs> <laughs> och så här nu morsan, mamma var ju med också. Ja. men alltså det är ju ja. så sjukt, för att de har ju alltid velat att jag och pappa ska vara med. Och jag har alltid sagt nej. Och så har jag sagt typ, ah, men ta min syster, hon vill verkligen vara med. Och Penny, alltså ah, i år! Ja, hon vill ju verkligen vara med. Och hon var så här, skrev till dem i produktionen och bara, jag kan verkligen <laughs> alltså, steppa upp. Och de bara, ah, kanske nästa år. Så när hon faktiskt fick förfrågan, så då var hon så här... ska jag typ tacka nej? För att jag har ju försökt komma med i det här och programmet och, och in. inte <laughs> fått. Ja. Um, men sen, Frågade om Jens, kan inte du vara med? Och så sa jag nej men ta min kille, han är skitduktig och det är, ja, han är mm. oh, grym. Det var på, det var så det var så du så här, jag som, jag som pitchade den. alla. Mm. Oh, det visste och jag sen det. så nu är jag så här, vad fan, jag kommer aldrig vara där. Mm. <laughs> <laughs> Eller man vet aldrig, kanske några år. Man vet och så det, gör det, man lite får lägga en liten plot det. twist. Men Peggy jag är intresserad ja. av uh, musiken som har skapats. Ja. Ur de här känslorna. Ja. Vad har du sysslat med efter mm. allt det här som hände? Jag måste allt. bara säga, vilken jäkla revansch alltså. bara. <gör> Men Från att du är där, depression, ja, ja, en hatstorm absolut. från hela Sverige. Liksom reser dig upp, mm. kommer tillbaka, gör en helt ny platta, kommer ah. in som en virvelvind, ny kille, kär igen. Det är liksom bara <laughs> ja, underbart. Alltså. Men det, alltså, Vilken jag började... Hur tar man vara på de känslorna? För det måste ha varit en del av skapandet. Gud ja, alltså, jag tror att det var så jag bearbetade väldigt mycket att jag gick in i studion och bara skrev. Um, men jag tror att hela de typ, alltså, senaste två åren har jag bara jobbat på mig själv och försökt hitta tillbaka till vem är Peg? Vad gör mig lycklig? Såhär, vad vill jag med livet? Vad prioriterar jag? Um, men många av de låtarna som kommer är ju såklart från den tiden. What they say about us. Exakt. Yeah. Men även Misslyckad och Hatad var ju också lite skämt. nu, då, när, jag, när vi skrev oss så var jag arg. Men nu tycker jag det är, lite såhär, det är lite humor i det. Det är lite skämtigt så. Det är ju inte så här hårt. Typ, jag hatar dig. Jag hoppas det aldrig går bra för dig. Det är ju mer typ Ja, texten går såhär, typ, lyckan är som jag kommer ihåg den och jag är ute på klubb och du sover. Typ så här. Det är ju lite med glimtet, jag Men jag tror också när man separerar så är det ju mycket aggressioner, besvikelse ja, och så ja. vidare. Och när det får lägga sig ner, förhoppningsvis, ja. så har man ändå kanske en hel del fina minnen som man kan ta Gud, med sig. ja! Jag tror att jag har mycket mer distanser nu och de låtarna som jag skrivit mm. i år är mycket mer om livet. Jag har en låt som min nästa singel heter Penny. Så den kommer till sommaren och handlar mycket om så här, att bli äldre och systerskap och så här, få dela mm. livet med en person som man älskar och hur fantastiskt det är. Så att, det är första gången jag börjar skriva mer om, typ, om saker som alla går igenom. Inte bara om killar utan men att ha ångest, att bli mm. äldre, att um, få se mina, min systerson Liksom, leka och bli en liten människa. Alltså sådana grejer. Men du som det... skapar någonting, alltså just mm. skapa musik. Skulle du säga att det är lättare då när det händer saker som verkligen Gud, påverkar ja. en på djupet? Verkligen. Och jag ah. tror att det är ju det som... Det är ju svårt för folk att förstå att så här, jag, jag använder fortfarande de känslorna idag för att skriva låtar. För jag tycker det är, det är ju skitbra. Liksom. Ja, du kan gå in i den känslan ja, och då är det ja, att skapa. Lite som samma drivkraft när man var förbannad på någon på brottningen. Att, brott ja, ner, att så här, hämta positiv energi ur exakt. det negativa. Precis så. Och jag tror att även, eller jag står ju för alla mina låtar men jag kanske inte står för alla texter just idag. Jag känner att jag är ju lyckligare och tryggare och mer självsäker än någonsin. Men, det är, det är fortfarande kul att skriva break-up fuck you låtar. Det är så himla kul. Men Underbar. att få slä, liksom släppa dem så långt efter när man är i en ny rel relation och är lycklig. Det blir ju konstigt och det har fattat många. Släpp det, gå vidare. Men, <laughs> men är det sådär, alltså om man, är, man har en period i livet när man är skitlycklig och bara ja. glad och polare. Då skriver man mycket sådana låtar. Och så har man perioder när man är väldigt olycklig kanske och går igenom ja, olycklig kärlek. Ja. Då skriver man mer sorgsna låtar. Ja, men, och så. Jo, så och är man det. har lättare också för Fast, att ja, hitta um, de känslorna. Men nu är det typ också att jag kan ha lite självdistans och så här, skriva om, om att vara arg eller skriva så break-up anthem. Men, jag vet inte, på ett annat sätt. Jag tycker det är lite roligare nu. För att då är så här, Äh, vi säger det där. Det där blir, blir kul. Mm. Liksom. Det är du har inte fått så lite mycket... distans. Du, har, ja. du vet vad det handlar om men du har samtidigt fått lite distans. Exakt, liksom. inte riktigt samma tyngd. Jag tror att Det är många låtar som jag skrev när jag var verkligen ledsen och typ grät och sjung um, Och de är ju svåra att lyssna på nu. Samtidigt är de väldigt äkta. Jo, verkligen. verkligen. Alltså, jag var ju typ i studion när jag var deprimerad. Så mm. att Det, det ju, fångar ju verkligen känslan. Men jag tror att det är kul nu att få vara kreativ och leka lite mer Mer än att liksom känna det så oh, djupt och hårt. Mm. Att nu... Är det en ny fas nu när du börjar skriva igen? Ja, oh, nu så ska vi stört. börja skriva igen. Vi har typ alla de första låtarna men jag vill ju släppa ett album. så att det, det är några så, sådana Hur känns teman. de nya låtarna? Oh, det känns så kul. Är de bra? Ah. Vad ska du göra 2023? Alltså, spela in, ska du på någon turné? Jag ska på ett turné. Jag ska, men jag ska släppa massa musik på svenska och det är första gången jag gör det på svenska. Så Det är läskigt men spännande mm. och eh, jag vill typ köra alla städer i Sverige. och bara... Jag kom på let's en sak. Oh. Säg till om du behöver två bakgrundsdansare. Oh, du vill ju byta let's. på rollerna. Det är ja. alltid lättklädda tjejer. Då skulle jag och Brashan Brade kan stå där. Otroligt. Yeah. <laughs> oh, go, go, girls. Nu <laughs> <Absolut. Så klart. laughs> får vi lägga upp någonting på Youtube-kanalen. <laughs> you Men uh, Peg, uh, jag tänkte på... Uh, vi ska inte... Uh, blir alltför långrandiga. Men en fråga som dök upp. När man skriver på svenska och engelska. Ja. Du har säkert fått den frågan innan. Men du är verkligen ett bra exempel som har liksom tydligt två mm. fötter i båda ja. världarna. Hur är det för dig skillnaden? Alltså jag tror det är enklare. Det är ganska lätt för mig att skriva på engelska. För att det är bara, ja, det flowar mycket mer naturligt. Men på svenska så behöver jag tänka på det lite mer. Ibland så blir det inte alltid rätt. Med <laughs> alla ord och grammatiskt och så. Men jag vet inte. Jag tror att svenska språket känns mer naket och intimt. Jag tycker det ja, uh, ja, Men det är någonting konstigt med Jag tror att det är för att det är så förknippat med barndomen och liksom alla somrar här. Och liksom idylliska svenska sommaren. Och den nostalgin. Så att jag tror att det är, det är någonting att... På engelska så går jag ju in i en roll och är så här popstjärna, peg, det attityd, det är edge. På svenska så blir det ju att man kommer mig lite närmre. Jag har till exempel aldrig skrivit om alltså, min syster, alltså, mm. om att vara barn, sådana alltså, grejer. Det är, det är en helt annan... Jag vill inte säga att det är helt off från mina amerikanska grejer men det är någonstans mittemellan att mm. jag har skrivit om saker som jag aldrig har gjort innan och jag är mycket mer sårbar mm. på svenska. Vilken är din Vad har, har du någon sån här egen favorit som du älskar oh. som du har gjort? Du liksom... Men Jag tror ändå, det, jag har en låt som heter Tears. Men jag älskar, för att jag älskar att spela en live. Men jag tror The End, um, det är ett outro, den är typ 1.30 eller någonting, den är superkort. Och den finns på Spotify? Uh, och, ja, den finns på, uh. på Spotify. Uh, nu kanske den är väldigt arg, men jag älskar att köra en live för det är sån oh, det är så mäktig känsla att bara få Absolut, såhär, liksom. uh, mm. och att gå in i den känslan och minnas vart jag var. Jag hade liksom en jag liten, ja, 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 ja. rolig fråga om live-gig. <laughs> ja. För vi har haft några manliga artister. Ja. Men eh, när det är en kvinnlig artist står på scen, ja. eh, kan det slängas upp liksom så här, galna? Har du fått kallingar <laughs> i huvudet? <laughs> Nej, alltså jag har fått några så här... Jag har fått någon så här jag minns inte, såhär teddybjörn och typ sådana grejer. Men mm. nej, och lite typ smycken och sånt. Och okay. lappar och grejer. Men nej, det aldrig någonting är inga, crazy. Är det groupies sådär? Att killar som erbjuder jo, men, saker och vill kom komma upp <laughs> och kommer nära. så lite kanske. Vill du gå på efterfest? Typ så. Uh. Uh, så är man så här är i det roligare Umeå. att vara artist när man är singel? <laughs> ja, kanske lite. lite Faktiskt. Så jag tror att man är lite mer gränslöst då. Att man bara, ah, vi kör. Vi ska, imorgon ska vi dit men mm. låt oss festa. <laughs> ja, det är men men du jag har ju en ny relation. Eller hur? Ja. ja. Jesper. Yes, han ja. heter också Jesper. Berätta, ja, vad är ja. det för kille? Nej, men han är en snäll och han är Väldigt lugn. Eh, väldigt Privat bara. Så ja. Vi har sagt att vi typ går inte på event, vi gör inte röda mattan och sånt. Men eh, han är bara snäll. Alltså Väldigt godhjärtad. Och, eh, pass ja, han fick eh, köra alla pappa testerde honom direkt. och var så här, All right, Eftersom du heter Jesper, nu får du gå fram till alla och presentera dig. Så midsommar var så här, första Jag gången. Jag ser ja, alltså, Med alltså. filmkameran ja. också. och ja, träffades ni Får man fråga dig. Vi träffades på en efterfest faktiskt. Vi hade gem gemensamma vänner och jag kollade på honom och så såhär, han vill jag ha. Klickade kände att det klickade direkt, direkt eller bara så här, växte det fram? Direkt! Nej direkt. Alltså jag tror att det var också en period i mitt liv där jag kände att jag ville inte träffa någon. Så jag tror att jag var väldigt såhär, eh, whatever, vi får se, flörtig och bara jag vill liksom inte ha någonting seriöst. Jag kanske är singel tills jag är 40. Who cares? Typ så. Um, och jag tror det var därför, när vi träffades och det kändes som att vi hade känt varandra typ hela livet så blev det så unikt och speciellt. Och det är verkligen så att jag bara... Nu hänger vi varje dag. Resten av livet. Men när vill du skaffa familj För jag menar Penny skaffar ju tidigt. Har Hon kan skaffa åt mig. Har du funderat på, men... på det någonstans? När skulle ja, vilja ha barn? Ja, men Det är klart jag vill ha en familj. Det är bara mer så här, när har jag tid? Mm. Men nu är det Sverige och turné här och sen nästa år kanske man släpper ett amerikanskt album och kör ett turné där. Och jag vet inte. Men känner du först. dig lite... Det där manliga och kvinnliga, att det är lite svårare att göra skitsvårt. karriär och ja, skaffa barn som kvinna? Verkligen. Jag känner verkligen att då måste jag ju typ ha ett år där jag inte jobbar nästan. Eller jag kan ju vara i studion. Men det är, tyvärr, det är inte många som vill se en gravid kvinna på scen riktigt på samma sätt. Alltså, men kan jag inte tycker du det fett, bryta mönstret? Och... Ja, lätt. Alltså... Gud, det har jag aldrig sett. Bra. Nej, eller hur. Det är så. typ Beyoncé någon teft. gång ah, tror jag. Men, beanser, men det är som du säger, att sen är ju såklart rent fysiologiskt så är ju barnet kanske lite Nej, mer exakt, beroende exakt, av mamman verkligen. i början. Verkligen eh, så. så, så att, alltså. Alltså, jag tänker att jag får bara lösa det och de får hänga med på turné. Men, ja, men det inte jag. Jag. än. Inte. Jag tänkte lite avsluta. Vi, vi brukar ju prata träning och sådär ja. lite grann. Sådär. Yes. Eftersom men vi har ja, en träningsbakgrund och ja. sådär. Om vi, vi tänkte vi ska komma in på träning alldeles strax. Här. Men din relation till din egen kropp har ju mm. du nämnt en hel del. Den har ju gått liksom upp och ner. Du har haft perioder när du ja. inte har gillat din kropp och du har haft perioder Gud, när du ja. tycker mer om och accepterar din kropp och ja. så vidare. Hur är relationen idag? Jag tror att det är bra. det är... Det, jag tar det dag för dag och känner att jag, det är ju, jag måste ju ständigt jobba på det och tänka på det och verkligen eh, vara snäll mot mig själv och försöka ta hand om mig själv och tänka på mat och träning väldigt logiskt. och bara så här, Det här måste jag göra ibland, de här, jag måste få i mig all mat och så här. Inte lägga någon värdering i det. Men eh, idag mår jag skitbra. Men jag tror att jag brukar säga att Även om det känns väldigt negativt och hemskt. Jag tror inte att man någonsin blir frisk eller liksom älskar sig själv till 100%. Jag hoppas men jag jobbar på det. Men har du haft någon form av ätstörning? Eller? Ja jag har ju bulimi. Så att jag, ja. det är ju fortfarande, även om det inte är liksom aktiv bulimi vad man ska säga, så är det ju fortfarande att det, tankarna finns ju alltid. Um, så det måste jag hela tiden jobba på och liksom gå i terapi för och försöka... Jag vet inte, bara så här... Äh, typ så här Just keep swimming, såhär, ett säg i taget. Om jag tänker på det för mycket då, då blir det så himla problematiskt och mörkt. Vi har ju haft en i vår släkt som drabbades av anorexia. Då. Ja, det var så. Och ja. Ibland så går det över till bulimi också. Då. Nej, ja, ja. Men de får ju ofta en viss relation kanske till mat och till sig själv. Ja. De kanske, ja, för vissa kanske blir helt friska men vissa får ju leva med det här då, resten av livet. Fast ja. de lär sig förhålla sig till det här ändå, så att det inte Exakt. blir på ett sjukligt sätt. Då. Ja. Känner du att du har hittat de nycklarna idag? Eller att du... Ja, men det tror jag. Alltså, jag tror att det är mycket stöd och att vara, att vara transparent och liksom uppe med det. För att jag, min familj liksom, att de har koll på mig och så. Men även terapi. Jag tycker träning har hjälpt mig jättemycket. Sen måste jag vara försiktig med att det inte kliver över och mm. blir bli destruktivt. Nej, ja. Men jag tror att det är, det är som min typ meditation. Att få träna och känna att så här, det här. Den, de här 45 minuterna eller en timme, det här är bara för mig själv. Det är för att jag ska känna mig stark, det är för att jag ska svettas. Det är inte någonting ytligt eller någonting att jag ska prestera, så, men bara för att jag ska må bra. Så att mm. det har hjälpt mig skitmycket. För det det här är en svår balans Vi har ju är både fystränare och personliga tränare i botten. Jag och brorsan vi har ju vår och så där vi hjälper mm. människor. Där vill man ju hela tiden man är orolig, för ibland kan det ju vara så att det är vissa klienter som ja, kanske för, ja. som har någon form av ätstörning eller någonting. Ja. Och, och det vill man ju såklart inte vara med och bidra till, medan man vill kunna ja. hjälpa människor att få en bättre hälsa och Verkligen. träna och må bra. Och sen är det så paradoxalt det där att om man tänker så här, om jag ställer mig i spegeln ja. och så säger jag så här att eh, jag trivs inte om jag har gått upp tre kilo Nej, runt exakt, magen. Ja. Och så här, men samtidigt så kan ju inte jag stå där och eh, slänga ut ett budskap av att så här, äh, men har du den här magen då ska du inte trivas med dig själv. Nej, precis. Och det, precis det, men ja. någonstans så måste man ju ändå vara ärlig och säga så här att men här, jag trivs inte nej, om nej. jag eh, ser ut på det här sättet. Och eh, det är hela tiden den här balansgången. Att, så här, men så länge det är liksom en själv och det är inte bottnar för mycket i vad någon annan tycker och sjuka eh, äh, äh, liksom mallar av hur mm. man ska vara. Men det är ju väldigt svårt också att säga så här att, svårt, ah, men, ja. Jag trivs med mig själv när jag inte har tränat på tre månader och gått upp tio kilo. Uh, uh, jag trivs nej, jag inte fattar, med mig uh. själv då. Mm. Så, men det är svårt mm. där. Och man vågar inte riktigt svårt. prata om liksom båda delarna. För att man rör sig hela tiden i ett gränsland mellan ja, att så här. Um, ah, men Peg, du verkar vara fixerad vid din kropp. Eller exact, Jimmy, du verkar, uh, uh. Men, uh, men hur tränar du då när du tränar? Vad är det liksom? Kör du, Springer du eller kör du styrketräning? Alltså, låg eller högintensivt? Nu har jag kört mycket alltså jag kört mycket så här Pilates och megaformer. Ah. Och det är ju high intensity, low impact, säger man. Men nu sen så har jag börjat köra lite mer hett, typ sprintar och styrketräning och sånt. Men jag tycker om mycket när det är både Alltså jag, jag tycker inte om yoga, men megaformer är lite så att det är så här kombinerat att man ändå kör med eh, vikter och så, men också att det är mycket så här rörlighet och sånt där. Mm. Kombinationen där. Ja. Ja. Jag kör vi, lite allt möjligt. Du vet ju om att vi tränar ju Douglas med ja, dig. Jag är att... blir, Är det jag som är <laughs> next Ska up? Ska du inte hänga på någon gång och köra fast? Alltså pass, vi kör. Ja, Lätt faktiskt. För okay. Han och jag, vi är lite... Vi har samma hjärna. Vinnarskalle. Ja, jag, alltså, jag tror att vi blir galna. Så att, ja, jag häng om jag på någon jag gång, det vore jätteroligt. Jätteoligt. Det är bara att hänga på för att du är alltid välkommen. Vi kör ett träff. Otroligt intressant och eh, förhoppningsvis så jag tycker inte att vi har pratat för mycket om dina andra familjemedlemmar. Vi kul. tycker det är så intressant Peg. Och superstolta. Ja. Jesper och Mia, de vet man ju redan allt om. Det Nej, vet exakt. man inte så mycket. Så det... Fast det händer så mycket med dem hela tiden. <laughs> ja, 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 Men nu ja, är de liksom ja, inga barn hemma och startar hela dejten. Jag din, måste bara säga en sak som jag eh, var så imponerad av din mamma och pappa. Det var när vi var hos er i Florida. Att de har en sån otrolig kärlek i relation till varandra Förstår och jag hur och... jobbigt var så att vi ska liksom leva upp till det. Och Mia alltså säger så, här, oh, vi har tränat så många år men Ändå tänder jag på honom varje dag. Jag Det är alltså, underbart. Bara, liksom, att, uh, liksom, uh. Kärleksliv och allting. Att det gnistrar. Uh, och när hon uh, sa det. det är bara, man såg liksom blixtarna i hennes ögon. Efter vet, så, så många års relation. <laughs> det är jättehärligt. Alltså. Ja, det är fin, det är Livslång kärlek ja. verkligen. Det är fantastiskt. Är... Men tack för att jag fick vara ja, med. Så Tack för att du var så öppen och berättade. Och avslöjade saker som du inte har sagt någonstans förut. Det här är verkligen premiär. debut. <laughs> ja, men det är fantastiskt. Ibland behöver man öppna upp sig. Ja. Jag menar, det finns alltid, sen kan man tänka så här också. Det finns alltid två bilder av allting. Men man måste Gud alltid ja. välja med sin bild. Verkligen. Och våga stå för den. Det här var ja, min upplevelse. Gud det är ja. som när vi skrev vår bok. Då var det många som sa så här. Ja, men ni outar er pappa. För det handlar mycket om pappa då, det, Som ja. var eh, spelmissbrukare och drev massa svarta spelklubbar. Det. Okay, men ja. vi sa ju så här, Men det här är ju vår Era story. Sanning. Ja, ja, det är vår ja, sanning. Ja. Och den måste ut. För att vi kan hjälpa andra som sitter i liknande situationer. Jag tror att det är exakt som det vi sa idag, så, här, så länge man är autentisk så det är, man mm. går man efter det man tror på. Så.